första som vi har det här året 2020. Men vi har 3 interpellationer som ska besvaras. Och vi inleder också dagens kommunfullmäktige med ett ganska omfattande informationsavsnitt. Och först ut då är projektledaren för SM-veckan Sandra Ottosson. Därefter så får vi ta del av en kommunövergripande risk- och sårbarhetsanalys för Bodens kommun. Som då också föredras av vår säkerhetssamordnare Disa Kristinsdottir. Och sist ut är också Johan Lund, ordförande i Trygghets- och folkhälsorådet, som tillsammans med Ann Sundberg ska redovisa hur rådets arbete har bedrivits under 2023. Sen avslutar vi det här passet också med en kortare utbildning där vår kommunjurist Daniel Berg ska föredra lite grann hur vi ska hantera jävsfrågor här i fullmäktige. Vi kommer att ta en paus här, men vi får se hur långt det här informationsavsnittet tar. Men jag hade väl beräknat ungefär 2 timmar, men vi ska ju ha plats för lite frågor också. Jag som säger det här är Leif Nordström, Socialdemokraterna och ordförande i kommunfullmäktige. Och här på min högra sida sitter fullmäktiges förste vice ordförande Maria von Schranz, Moderaterna. Så då lämnar jag över ordet till Ingelina Edström för upprop och förslag till justerare. Ja. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Bernt Rugge. Johan Lund. Sara Legissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hannudrander. Lars-Åke Wikström. Conny Sundqvist. Håkan Jansson. Lena Goldkull. Glenn Blom. Peter Kristoffersson Lomaka. Bo Björklund. Robert Lund. Rösträtt. Katrin Isaksson. Peter Bom. Lis-Marie Nilsson. Leif Pettersson. Rösträtt. Anna-Karin Nylund. Paul Holmgren. Rätt. Emma Snellman. Mikael Rakkola. Peter Wikberg. Då hade ni slut ersättare för Kristdemokraterna. Rigmor Åström. Susanne Törnäs. Fredrik Lovag. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Erika Sjö. Rösträtt. Matilda Lundström. Ann-Kristin Rutqvist. Eva-Britt Larsson. Rösträtt. Evi Blomdahl. Inge Westman Arvesen. Tommy Kovero. Julina Gustafsson. Susanne Holmgren. Lennart Synnergren. Rösträtt. Johan Selin. Leif Nordström. Ja. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Helge Stålnacke. Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekevén. Larsson. Maria Prellwitz. Harry Hannu. Maria Hedmark. Lars Nilsson. Eini Simu. Daniel Rönnbäck. Göran Ahlman. Helena Isaksson. Jan-Olof Nylander. Inger Eriksson. Sigvard Hedman. Robert Wemmenhag. Camilla Sundqvist. Gunnar Hallin. Annika Isen. Bosse Strömbäck. Siad Maglic. Och det har
Samtliga uppropade. Var det ja. Då ska vi ha förslag till justerare. Skulle Sara Legissa och Tobias Nilsson kunna justera? Sara Legissa och Tobias Nilsson. Kan vi välja dem och justera dagens protokoll? Var det ja. Ja, varsågod. Prova att gå in på Bodens kommuns nät. Där har vi bättre. Var ni inte där? Tagningen här inne och det är prioriterat så att det håller på och ska rättas till. Jag hoppas att det ska gå så fort som möjligt. Då är vi redo att släppa fram våran projektledare för SM-veckan, Sandra Ottosson. Varsågod Sandra. Tack så mycket. Vad trevligt att få komma hit igen. Det var ju 4 år sedan. Mm. Och vad fint ni har fått det. Vilket lyft här på kommunfullmäktige. Det är jag som låter. Ja, det är Jag är ledsen. Jag ska försöka stå still. Det är inte min bästa gren på att stå stilla när jag pratar. Men jag ska prova ändå. I veckan har vi haft genrep. Vi har haft SVT här och Riksidrottsförbundet. Vi har träffat 22 förbund och föreningar. Och det känns jättebra. Läget är under kontroll. Men jag vill kasta er tillbaka 4 år i tiden. För jag var ju här ungefär för 4 år sedan. Då vi också hade genrep. Och jag kommer så väl ihåg det. Vi var här och hade genrepsdagarna. Jag stod och pratade. Kommunikatörerna från Stockholm, de började springa ut och in. Och de tisslade och tasslade. Och jag tänkte, vad är det nu de håller på med? Vad tror ni det var? Viruset. De bara, det har hänt någonting. Det börjar komma närmare. Men det vi sa då var, det kommer inte hit. Ringde. Men till slut så fick vi tag i Mats och så fick vi ställa in. Och det var ju kaos, kan jag ju säga. Dagen efter så gick ju kommunen upp i stabsläge och det som hände. Vi fick lite kritik faktiskt. En del som sa, hur kan ni ställa in det här? Men det var ju riktigt. För sen ställdes ju allt in efter SM-veckan. Så vi hann ju stoppa ungefär 50 lastbilar som var på väg upp med material. En bilaga som skulle tryckas, den hann vi också stoppa för den skulle tryckas på morgonen. Och så var det ju mycket efterarbete med att avetablera ett sånt här stort evenemang. För det har man aldrig gjort i Sverige tidigare. Det som slog mig när det här hände, det är klart att alla vi som jobbar var väldigt ledsna. Men det som slog mig var att det här berör så många mer än bara vi som jobbar med det. För var jag än kom så kom folk fram till mig och sa, men gud, oj vad tråkigt. Och vi har längtat och våra barn skulle komma från Göteborg och våra kompisar från Gävle skulle komma upp. Och jag träffar föreningarna, jag brukar kalla det de som är våra lokala hjältar. Och jag tänker på, nu heter de ju Bodens skidallians, men då hette de ju Paglakompaniet. Många av dem, det var ju deras sista evenemang de skulle göra. Tittar hon upp på mig så här, så säger hon, oj, det är ju du. Ja, så ja, det är jag. Åh, vad tråkigt. Åh, herregud, vad ledsamt. Och vilket jobb ni hade lagt ner. Och då ska ni också veta att 3 minuter innan gick jag förbi skärkdisken. Och då fick jag se att våran SM-korv rear de ut på 50%. Så det gjorde ju inte saken bättre. Men jag tycker ändå att vi är... Det känns som att alla är lite mer taggade. Lite mer revanschsugna. Så att ibland brukar man ju säga det ordspråket, Claes, vad säger man? Ur något ont föds något gott. Här har ni datumen. Det är inte många dagar kvar. Ni ska få se en film, tänkte jag, om det nu funkar med ljudet. Vi var 13 personer ner till Skövde som stod värd förra året. Och jag tycker att den är så fin, för den säger så mycket om SM-veckan. Vi får se om det funkar.
kultur och våra andra sektorer. Invigningen igår är ju ett väldigt, väldigt fint exempel på det. Där vi verkligen gör det här lokalproducerat och får våra lokala förmågor att lyfta. Och den jag tror att den är viktig och gör någonting med en stad när man får göra det. För Skövdeborna så tror jag att det har stor betydelse för att det blir ett möte över generationsgränser. Och det är ju någonting som man kan bära med sig en positiv erfarenhet av och ta vidare i andra stråk eller områden så att säga. Man ser värdet av att umgås över generationsgränser. Man ser värdet av att umgås runt och samlas runt någonting. Och det är ju otroligt positivt för kommunen i ett framtidsperspektiv. I världsstaden har e-sporten sin naturliga plats sedan tidigare, året runt. Och hur stort det här är, det fick man bevista inne i Arena Skövde. Hit kom skolungdomar för att prova just e-sport, men också andra idrotter. Och att man kan svettas utan att ha rört sig en meter framåt, det blev uppenbart inne i en av hallarna. Vad som är kul med det här, ja, det är jobbigt, det är kul. Inne i Arena Skövde fanns även andra underbara kontraster. Å ena sidan dansare, å andra sidan brottare och styrkelyftare. SM-veckan vinter 2023. Kom, sågs och segrade med ett värdskap i stort som smått som lever kvar. Några kom hem med medaljer, men alla kom hem med minnen för livet. Grattis till svensk idrott, grattis till Skövde. Ja, vad säger ni? Visst längtar ni lite mer nu efter när jag sett den här filmen? Jag tycker att den är fin för det visar på att det är inte bara längdskidor. För det är många som säger det till mig att ja, men du var ju projektledare för SM i skidor. Nej, säger jag, det är lite mer idrott än så. De pratar också om lagarbetet, vilket är otroligt viktigt. Det här är inte bara kultur- och fritidsprojekt, utan alla förvaltningar måste vara involverade. Annars går inte det här att genomföra. Riksidrottsförbundet är de som är konceptägare av alltihopa. Det är de som äger varumärket och det är de som säger åt oss vad vi ska göra och inte göra. Men det är vi kommuner, världsstäder, som gör allt jobb. SVT är det sändande bolaget. De äger sändningsrättigheterna. De är med på en SM-vecka. Nu törs jag inte röra mig. Men i de flesta fallen så är det de lokala föreningarna som står som arrangörer tillsammans med förbundet. Sen har vi RTSU-distriktet som också är med oss och de hjälper till mycket med prova på-idrott. De ska ut nu under sportlovet till massa fritidshem och ha SM-veckan. Vi har även provat på under själva genomförandeveckan. På onsdagen
då tycker jag att många av er ska åka till Luleå. För då har vi senior prova på. Allt ifrån gåfotboll till bordtennis och annat jippo. De hjälper också till RSIS-distriktet med någonting som heter Mötesplatsen. Till 2020 då hade vi fyllt hela Kulturens hus med massa föreläsningar och debatter. Men vi har tänkt om. Vi sa så här att det här blir ju inte bra. Vi kan ju inte konkurrera ut våra idrottstävlingar. Eller hur? För nu går ju ni hellre på en idrottstävling än att lyssna på en föreläsning. Om man får välja. Ja. Så då har vi haft, i november hade vi ett ungdomsforum. Vi hade 50 ungdomar från 9 kommuner, 22 olika föreningar. Så var en hel... Och 13 mars. Har ni koll på vad som händer då? Ingen. Klas, du har ju koll på vad som händer. Ja, datum, ja. Mm. Då har vi, det är nämligen så att tillsammans med, vi har fått lite partners som har gått in. Vi ska göra en stor undersökning om idrottens betydelse i samhällsomvandlingen. Det är en jättestor undersökning man gör och den här rapporten kommer vi att prata om på en paneldebatt. Landshövdingen och Klas ska vara med. Jag kan påminna dig sen. Landshövdingen, vi har generalsekreteraren från Riksidrottsförbundet. Det är från andra kommuner. Det är en fantastisk, ett fint tillfälle. Och den här rapporten är som tänkt att den ska sen bli ett underlag för eventuella beslut i framtiden. Ni kan gå in på SM-veckan om ni vill anmäla er. Komma och titta. Våra partners har vi pratat om lite grann. De är jätteviktiga. Näringslivet är superviktigt. Förutom dem så hade vi inte klarat det här. Och vi har en elfirma som, ni kan ju tänka mig att de här som bygger och elfirmorna har ju nog att göra. Men när jag träffar dem så självklart ska vi ställa upp. Vi har jobbomsättningen landar på över 40 miljoner kronor. Och i fredags var jag på näringslivsfrukosten i Luleå. Jag ska dit i fredag i Boden. Och då, för ibland får jag höra så här. Ja, men det här är ju inget för näringslivet. Nähä, säger jag då. Och så visar jag de här siffrorna. Våra hotell, restauranger, butiker. Det kommer ju tusentals människor hit. Så att det är visst någonting för näringslivet. Det är ofta de som är vinnarna. Men även våra kommuner. För om ni tänker att SVT filmar ungefär nästan 80 timmar ifrån våra städer. Det skrivs ungefär 3000 artiklar. 100-150 journalister kommer hit. Ett annonsvärde på 65 miljoner kronor. Och det här behöver ju kommunerna i den här samhällsomvandlingen. Vi behöver locka hit massa nya människor. Så det är fantastiskt. Och Vinterstudion, vet ni var den ska vara? Någon som vågar på sin gissning? I Pagla. Ni vet, i Pagla finns 2 hus. Ett lågt hus och ett högt hus. Det ska vara på det låga huset. Där uppe kommer de stå och filma. Så SVT var ju väldigt så här. Herregud. För vi har en stor bildskärm på 43 kvadratmeter som ska upp. Och det är kameror. För det är det här som är grejen. Vi måste samla idrotter på samma arena. Frågar vi Luleå Freestyle. Skulle ni kunna tänka er att anordna i Storklinten? Ja, sa de. Därför att de har inte samma förutsättningar i Måttsund på försäsongsträning. Så de sa ju, men det här blir perfekt. Det innebär ju att får vi till en puckelpistbana där kan ju vi ta hit våra landslag också och vara med på försäsongen precis som man är på alpin. Så i Storklinten slår de puckelpist under helgen. På onsdagen kör vi igång i Pagla skidstadion. Det är vår stora evenemangsarena. Där kommer längdskidor att vara. Skidskytte, längdskid och parra och skidorientering. Och journalisterna är lyriska. Därför att sån här uppställning har man aldrig haft tidigare på SM-veckan. Längdskidorna har alla tävlingar slut. Alla världscuptävlingar, både skidskytte och längdskidor. Och man har slagit ihop avslutningen. Så man kör alla grenar. Vilket innebär att de bästa är på plats. För nu är det uttagning till nästa års landslag och så vidare. Så det kommer bli fantastiskt. Det var en journalist som sa det kommer bli det bästa SM-veckan. Och jag bara, tyst. Men han menar ju såklart ur det sportsliga perspektivet. Uppe i ett eventområde. Det kommer vara mattält. Vi har flera företag som är där och ställer ut för att rekrytera och visa upp sina företag. Toaletter, ja ni hör, storbildsskärmar, tv-studion.
Vi har gjort ett litet barnområde. Vi hoppas ju att så många skolor faktiskt tar sig hit och kommer att titta på alla tävlingar och hitta nya idoler och upptäcka idrotten. Pagla är ju en fantastisk mysig stadion, men den kräver ju också lite logistik tack vare att den är ganska liten och intim, höll jag på att säga. Men vi har ju inte så mycket parkeringar. Så därför har vi jobbat jättehårt med att få till logistiken. Det innebär att om man vill komma till Pagla, då kan ni inte ta bilen. Utan då får ni antingen så hoppar ni på en buss som kommer gå genom centrum. Eller så kör ni bilen till Bodens energiarena. För där har vi skottat upp för 4 000 parkeringar. Vi har bussar som kommer att gå i skyttetrafik. Gratisbussar som kommer köra upp och lämna av folk och hämta upp folk. Och det här är nog den grejen som jag kan känna. För man har ju ingen aning. Kommer det 3 000 per dag, 5 000 per dag eller 1 000? Men det känns riktigt bra. Vi är bättre preppade den här gången. Så det känns roligt. Vi har även våran pressmediahuset uppe i Pagla. Och pressmedia, de brukar ju vilja ha det lite ordnat för sig. Det ska gå ganska fort. De vill ha något kaffe och fika och smörgås. Och vet ni vilka som är då där uppe i Pagla och hjälper oss? Det är vår fina Café 2. Vi drar ner till Strike Alley. Där kommer vi ha bowlingen på torsdagen. Och sen har vi på gågatan så har vi vårt SM-torg. Jag ska berätta lite mer om det sen. Sen drar vi till Sundebyn som nästan är mittemellan. Där bygger vi upp en unik arena. Inomhus kommer det vara X-Trial och cykeltrial. Och utomhus kommer det vara stadioncross. Och den här är ju lite omtalad, stadioncrossen. För då säger man, varför lägger ni inte den på Bodens energiarena? Nej, det går inte. För det är för sent in på säsongen. Det går inte för fotbollen och all verksamhet som kommer. Plus att det är otroligt dyrt att frakta snö. Då hittar man det här. Var har Luleå kommun ett av sina snöplag? Då var det i Sundebyn. Då bara, läktare jättedyrt. Snö jättedyrt. Går det att bygga läktare och snö? Ja. Kultur och fritid är där och preppar och snöläktare. Och vi preppar även för parkeringar. De har gjort 4 000 parkeringar och 500 skoterparkeringar. Så det är lite häftigt. Sen drar vi oss vidare till Luleå. Och i Luleå energiarena, det är vår andra stora arena. Där kommer ju alla de här idrotterna att vara. Det är armbrytning, brottning, bågskytte, cheerleading som är ny för i år. De har aldrig varit med tidigare. Vi har e-cykling, e-sportracing, fäktning. Också en ny idrott som aldrig varit med på SM-veckan. Och så har vi så parra med. Så det är jättefint. Vi är jätteglada att vi har lyckats få flera parragrenar. I Luleå energiarena kommer vi också ha ett litet sånt här eventområde med mat och mycket inomhus prova på idrotter för ungdomar. Och sen i Årdalen kommer också vara där. Och här är lite roligt för brottningen. Vet ni vem som är arrangör för den? BK Snar. Och det här var en sån här grej som hände. Brottningen hade tilldelat BK Snar det här för 3 år sedan. Och sen sitter man och gör den här processen när alla idrotter ska få vara med. Och så säger vi att nej, men vi kan ju inte ha en idrott, inomhusidrott i Boden. För då kommer inte den att få vara med i tv eller liksom, vi kan inte bygga upp en hel arena. Så då pratar vi med BK Snar. Vad tror ni? Kan ni tänka er att anordna i Luleå? Ja, sa de, bara vi får parkeringar. Jag sa, jag lovar er, ni får parkeringar. Och det är lite roligt, för då gör de det med Luleå brottarklubb. Och i Boden har man en fantastisk förening i brott. De är stor med mycket medlemmar. Men i Luleå har de inte alls det. Och det här gör ju ett lyft. Vi hjälper varandra mellan kommunerna. Det är likadant på Ormberget. Där har vi draghund och alpinrådel. Samma sak där. Vi har en Bodenförening som arrangerar i Luleå. Draghund. Och det här tror jag är framtiden. För att jag är ju själv väldigt aktiv i föreningslivet. Och ofta så är det få personer som jobbar med föreningar. Och man sliter jättemycket för att få till alla tävlingar. Pratar vi om det? Men gå ihop med andra föreningar i länet. På det sättet kan vi ta hit större tävlingar och man sliter inte ut alla sina medlemmar. Kronanhallen kommer vi även ha lite fäktning på, för de är här i 3 dagar. Och sen har vi till SM-torg på Köpmantorget. Det här är en uppgradering.
Förra gången hade vi inget namn på folkfesten. Nu heter den Aftersport SM-festen som ramar igång allting. Vi har en invigningsparad som börjar på torsdagen. Och sen pågår hela det här kring aktiviteterna och medaljceremonierna ända till söndagen. I båda våra städer. Och det är blandat. Det är större artister och mindre artister och kulturaktiviteter. Och här ska jag ge beröm till Boden, till Kultur och fritid. För att jag ser skillnad mellan städerna. Och vet ni vad nyckeln är? Här jobbar man mycket mer aktivt med sina föreningar. Man samlar dem, man träffas så här och pratar med dem. Och det tror jag märker jättestor skillnad. Det gjorde jag även för 4 år sedan. Samma sak med idrottsföreningarna. Så man märker att har man en närmare kontakt så är det mycket lättare när man ska göra saker. Och så har vi medaljceremonier och vi har mycket medaljer som delas ut i Boden kan jag säga. För på onsdagen startar ju längdskidorna. Och då kommer de att dela ut alla medaljer på torsdag. Vår maskot Malmis, han lever kvar. Han tog vi fram till 2020. Han finns fortfarande kvar. Det finns Kristallens förskola på Torpgärdan. De ska ha en liten mini-SM-vecka här i mars. Där barnen får prova på idrott. Och vi har ju en SM-dans, en SM-låt. De ska lära sig låten, dansa den, få diplom. Och maskoten kommer dit och hälsa på. Det är en riktig magnet. Ja, varför arrangerar vi då SM-veckan? Ett starkt föreningsliv. Vi stärker våra föreningar. Och det är ju inte bara arrangörsföreningarna som får vara delaktiga. För vi behöver ju massor med volontärer. Och då har vi tagit in andra föreningar. Både kulturföreningar och idrottsföreningar som hjälper till som parkeringsvakter i entréer och väskkontroller. Så att hela föreningslivet får sig faktiskt en boost. Och man ser att en del föreningar har haft det tufft sedan pandemin. Så det ger ett ekonomiskt stöd. Plus att de blir jätteduktiga. Vi ger dem utbildningar som RFSIS och Norrbotten hjälper till med. Säkerhet, HLR. De får lära sig om kommunikation och marknadsföring. Vi har haft evenemangsträffar med dem. Så våra föreningar blir duktiga på att arrangera. Ökade intäkter. Bidrar till långsiktiga och hållbara investeringar på våra anläggningar. Våra beslut försöker vi ta med hållbarhet. Och vi har ett fint exempel i Pagla tycker jag. För ni vet ett sånt här tv-torn. Vet ni vad det kostar att bygga ett sånt? Alltså om man hyr in det. Ungefär mellan 25-40 000. Jag vet vad vi har gjort. Vi har byggt egna i trä. Det ser ut som stora eldtorn som kommer att stå kvar. Därför att i Pagla så har man andra tävlingar som tv-sänds. Hållbarhet. Jättefint. Mycket andra hållbar. Vi har grävt fiber uppe i Pagla. Grävt ner det så att det inte heller ska bli så dyrt varje gång man har ett evenemang. Vi har gjort prispallar. Bara en sån, det är en liten grej men ändå. Föreningarna har fina prispallar när de ska ha tävlingar. Förbättrad samverkan mellan kommunen och föreningslivet och näringslivet. Och när vi sitter på genrepsdagen, när man tittar på dem, då ser man ju, här har vi näringslivet med oss, våra fiberbolag, el, vi har logistikföretag som är med oss, men också föreningar och i projektgruppen. Vi har ungefär 10 team som jobbar och där är det blandat. Kommunanställda från Luleå och Boden. Allt ifrån park till gata och drift till kultur- och fritidsförvaltningen och säkerhet. Lisa är med också och jobbar som ni ska få höra på sen. Det har mycket högre säkerhetsklass nu än vad det var för 4 år sedan. Och det här väskförbudet funderar ni säkert på. Vad innebär det? Och det är ju så att de har ju tagit ett beslut att på evenemang får man inte ha väskor. Men då sa jag så här att det är tufft i Pagla att ha väskförbud. För att man kan inte parkera. Man kan inte gå och hämta kläder i bilen. Så då har vi faktiskt fått igenom att man får ha en liten, men den ska kontrolleras. Så den känns okej. I de andra ställena, i Clinton är det inget väskförbud. Där är ju så mycket andra som är på anläggningen. Men de andra arenorna så är det väskförbud som gäller. Men det börjar vi vara vana vid evenemang nu. Det vi också pratar med alla som ska jobba som funktionärer och volontärer. Vi har ju kick-off här 11 och 14 mars. Då säger vi att alla måste ha ögonen med sig. För vet ni vad det är vi inte vill ha hit?
Aktivisterna. För där tv är, där är aktivisterna. Och ni kan ju tänka er på Hagla där man kan gå in överallt. Så att alla, från de som sätter upp en skylt till de som plogar upp banan, måste ha ögonen med sig. Är det någonting här som ser konstigt ut som det inte ska? Fast ibland tänker jag också, ni vet det här med publicitet. All publicitet är bra. Låt dem komma då så får vi väl göra upp med dem. Nej, vi vill inte att de kommer hit. Det här sista tycker jag är det en bland de bästa. Det stärker våra platsvarumärken och det här medborgarstoltheten. Ni såg ju Skövde hur glada och stolta alla var att faktiskt få ett sånt här evenemang. Jag vet inte om jag har ställt frågan till er vilket evenemang ni är mest stolta över. Har ni något evenemang? Åringen. Det är det jag brukar få höra i Boden. Det är Åringen. Vet ni vad de säger i Luleå? Va? Nej, de har list ibland. Nej, vet ni vad de säger? Ni får någon få gissa. Ja, och när var det? Ja, då tycker vi kanske att det är dags att få ett nytt evenemang och vara stolt över. Jag ska bara ta den här innan jag ska sluta surra. Har ni sett de här? Det här är ju inte bara en mössa som man ska ha för att man ska bli varm i huvudet, utan det här är ju entrébiljetten. Och det fina med den här är att har du en sån kan du gå och se hur mycket idrott som helst i båda städerna. Du kan gå in och ut och tillbaka och hit och dit. Och pengarna går tillbaka till arrangörsföreningarna. Det är deras intäkter. Det går även att köpa på plats, men åker man till Pagla kostar det ändå 150 kronor. Och den här är ju också medborgarstolthet. Det här kommer du ha på dig flera år efteråt, för du kommer vara så stolt att det här har kommit. Hörrni, jag ska sluta surra. Då så, är du färdig Sandra? Jag är färdig. Ja, men herregud. toppen. Vi hade en fråga till Sandra här. Göran? Ja. Ja, men. Det, så. Ja, jag vet. Jag ska berätta. Ja, vi hade en fråga här. Bodens sällskap, heter de så? Ja. Det var ju tänkt att vi skulle köra rallysprinten här i Boden, var ju planerat. Men det blev inte så. Och jag kämpade. Och jag fick massor med grå hår. Men det var inte vårat beslut. Utan då var det så här att tack vare att veckan ligger ganska sent, den ligger i mars, så har det har inte riktigt gått att genomföra rallyt. Det har varit ganska mycket problem i Skövde. Det har varit jättemycket problem in till de sista dagarna. I Piteå 2022. Alltså det blir för varmt. Det är svårt att få till. Så de höll ju på att ställa in allting dagen innan. Så vi kan inte köra. För det var bara vattenpöl. 2020 hade det inte heller gått att köra när vi skulle anordna. För att på Bonus Energiarena så lyser ju solen. Så det hade varit det var så här mycket vatten bara. Och SVT, det kostade dem 1 miljon extra att flytta tävlingen till Morjärv. Som de gjorde 2020. Och de sa att det här är liksom inte... Det är inte försvarsbart det här med hållbarhet. Så de sa att vi kommer inte att tv-sända. Så rallyt fick vara kvar. Jag fick ingen tv-sändning. Och rallyt är ganska förbundet. Vana att ta in mycket pengar genom sina tv-rättigheter. Och de förstod ju att då har ju inte vi samma tv-rättigheter. Så de sa att då vill inte vi vara med. Så att så var det. Tack så mycket Sandra. Ja. Är det någon fler frågor till Sandra? Men det här ser vi verkligen fram emot och tack för en jättefin redogörelse. Och du har ju dessutom lovat kanonväder har jag hört. Ja, jag vet. Ja. Kung Bore får in... Då ska vi få ta del av en kommunövergripande risk- och sårbarhetsanalys för Bodens kommun. Och då har vi vår säkerhetssamordnare Disa Kristinsdottir. Då ska vi se om du har fått tekniken att fungera. Varsågod Disa. Det var en sladd. Ja.
Så. Ja, jag heter då Disa Kristinsdotter och jag jobbar som säkerhetssamordnare på avdelningen demokrati, kommunikation och säkerhet. Och jag jobbar med krisberedskap och civilt försvar. Och egentligen samordning av kommunövergripande samordning. Det är ju verksamheterna som bedriver det allra mesta krisberedskapsarbetet. Se till att deras viktiga verksamheter ska funka oavsett vad som händer. Men bland annat då i mitt arbete så ingår det att göra en sammanställning av kommunens risk- och sårbarhetsanalys. Syftet med den analysen är att man ska få olika ut. Vi är 290 stycken olika geografiska och demografiska och alla möjliga förutsättningar som ser olika ut. Och det är också ett lagstadgat krav att man ska rapportera en sammanställning av den här till Länsstyrelsen och det ska ske första året efter val till kommunfullmäktige. Alla kommuner gör de här risk- och sårbarhetsanalyserna och de är också ett underlag för både den regionala som Länsstyrelsen gör och den nationella som Myndigheten för samhällsskydd och beredskap gör. Och det man kan säga när man pratar om den här pappersprodukten som blir, det är ju liksom en ögonblicksbild. Det är en sammanställning av analysen. Analysen har ju mycket mer underlag och andra delar. Så att det här är som en sammanställning helt enkelt om hur vi har gjort det. Och arbetsprocessen för den här analysen går till så att man först och främst så sammanställer förvaltningarna sin samhällsviktiga verksamhet. Och det är ju den verksamheten som absolut måste fungera oavsett vad som händer. Och så identifierar man det man kallar för kritiska beroenden. Och det ska ni få se exempel på, men det kan ju till exempel vara el, dricksvatten och så vidare. Och så gör man en liten grovanalys av vad tänka sig kan leda till samhällsstörningar och där baserar man ju både på aktuella händelser som har inträffat och historiska händelser men också de här lägesanalyserna och nationella risk- och sårbarhetsanalyserna som görs. Och så väljer man ut ett antal scenarier som man tittar på. Och sen så analyserar man dem genom att beskriva då, vad är det som kan inträffa, hur påverkar det kommunens verksamheter, medborgare och så. Och så bedömer man helt enkelt. Det är svårt att bedöma sannolikhet och konsekvens, men man gör ett försök att titta på. Så att man ska få en riskbild då. Och sen så tittar man på, finns det identifierat några brister eller någonting i kommunens krisberedskap? Finns det någonting vi behöver arbeta mer på? Och det beskriver man. Det kan ju vara planer som behöver revideras eller uppdateras eller sådana delar. Och så tar man fram förslag till åtgärder med anledning av resultatet. Och vad det gäller samhällsviktiga verksamheter så har man ju från förvaltningarna identifierat då. Det finns mer utförligt om ni någon kanske har tittat igenom hela rapporten, men där finns det mer utförligt exakt vilka samhällsviktiga verksamheter som finns. Men det här är ju som exempel på det då. Och de scenarier som vi har tittat på hur många av de här kritiska beroendena som skulle få väldigt stora konsekvenser för de allra flesta verksamheter. Jag menar, både räddningstjänst och hemtjänst och alltså bränslebrist till exempel skulle ju vara skulle få stora konsekvenser. Vi har också tittat på en allvarlig informationssäkerhetsincident och det är ju lite mot bakgrund av den här Kalix-händelsen där vi såg att det fick väldigt stora konsekvenser. Vi ser mer och mer nu att det är många kommuner och myndigheter och företag som blir drabbade av sådana här hackerattacker där man antingen inte har sin information tillgänglig eller att den blir förvanskad eller annat. Så att det är en viktig del att titta på. Vi är väldigt beroende av IT-system. Vi har också tittat på skyfall. Det är någonting som vi har sett
kanske främst i södra Sverige de senaste åren. Alltså det handlar om att det kommer väldigt mycket regn på kort tid. Vi har mycket hårdgjorda ytor inne i städerna. Det kan inte rinna undan. Dagvattensystemet är inte dimensionerat och då får det stora konsekvenser med översvämningen. Att det är inte om utan när en ny pandemi kommer komma. Och sen hur den ser ut och vilken typ av smitta och så, det vet vi inte. Men det är viktigt ändå att fortsätta med det här arbetet med pandemiplanering. Och det man har då identifierat från verksamheterna, vi kallar det kritiska beroende därför att det är en föreskrift som styr precis hur man ska skriva det här. Så att det är lite yxigt så med hur man måste benämna saker. Men det är egentligen sånt som man måste ha för att verksamheten ska funka. Och då har vi gjort ett urval. Man har jobbat med kontinuitetshantering, alltså att se till att man har en plan B för sin verksamhet. Och där har man identifierat ganska detaljerat vilka beroenden man har. Men här har vi sammanställt då därför att det här ska vara en öppen produkt. Där det ska inte finnas någonting säkerhetskänsligt eller något som omfattas av sekretess så att vi kan delge den på hemsidan sen. Och då har vi gjort en liten kategorisering här då av det som de flesta verksamheter säger faktiskt att man är beroende av. Och personalförsörjningssammanställningen då, som sagt så kommer vi lägga den på boden.se. Vi ser det som ett viktigt dokument att kunna dela med våra medborgare. Därför att man ska kunna titta på vilken riskbild finns i kommunen. Jag tänker på det ibland när jag brukar faktiskt och föreläsa på LTU för Lenas studenter ibland. Och då är det många som inte kommer härifrån Norrbotten och har ingen aning om till exempel att vi befinner oss nedström väldigt många stora dammar. Så att när man är nyinflyttad till kommunen så kan det ju vara så att man vill komma in och titta. Hur ser det ut? Vilka geografiska förutsättningar har vi? Och så vidare. Så att jag tycker att det är bra att den ligger på boden.se. Och nästa steg då i det här, det är ju då som jag nämnde kontinuitetshantering. Det är ett arbete som vi håller på med i alla förvaltningar. Vi hjälper till från min avdelning att samordna det här arbetet och hjälpa till med metod och stöd i hur man kan lägga upp arbetet och så vidare. Och det handlar ju helt enkelt om att man ska ha en plan B och erfarenheter från både pandemi men också Ukraina när vi hade flyktingsituationen som vi kan använda oss av. Och sen så är personalavdelningen kommer börja titta på planering för det här med att säkerställa personalförsörjning vid samhällsstörningar. Där har man ju sett till exempel om det skulle vara ett omfattande IT-avbrott. Det är inte lätt att med rekrytering och vikariehantering och allt sånt där. När man behöver titta på hur det är. Både ur ett akut perspektiv men också ur ett långsiktigt perspektiv. Hur ska man säkerställa att vi har personal? Det såg man inte minst under pandemin när det går åt väldigt mycket mer personal när man samtidigt ska hantera en samhällsstörning och bedriva sin vanliga lagstadgade verksamhet. Och utbildning och övning, där har vi olika delar. Vi kommer bland annat vara med i en övning anordnad av länsstyrelserna senare i höst där vi tittar lite på lägesbildsrapportering. Hur kan vi samla ihop en lägesbild från kommunen och så ska vi... Tack så mycket. Tack. Då har vi Trygghets- och folkhälsorådet som ska redovisa hur man har bedrivit sitt arbete under 2023. Och där är Johan Lund och Ann Sundberg. Varsågoda. Jag tänkte kuppa lite. Jag har suttit ner lite grann. Man vill röra sig 2 minuter så tänkte jag att man kan få göra det. Det är god folkhälsa att röra på sig. Så att, jag tänkte kuppa 1,5 minut någonstans. 90 sekunder innan vi fixar igång. Om ordförande tillåter detta. Tveksamt. Tveksamt men ändå att man får röra på sig lite grann. Det får man göra.
Men ingen lämnar salen, ingen lämnar salen. Men det är bra att stå upp, det är folkhälsa. Vi kommer gå in vi kommer gå in i ärendet så att säga när man rör på sig, eftersom vi då pratar om folkhälsa. Det var min lilla kupp för idag. Jag lovar att det kommer inte bli fler kupper, men jag tycker det är bra att man får pigna till lite grann sådär. Jo då. Det här får Jo, det här funkar. Okej. Men du ska inte säga Nej. Då tänker jag att vi samlar oss. Det kändes bra i kroppen att få röra på sig lite grann, tänkte jag. Kanske man kan lyssna lite mer fokuserad än att tänka på att man har suttit ner länge. Trygghet och folkhälsorådet är ett råd som jag tänkte att vi ska dels rapportera vad vi har gjort. Men i det innebär ju också en mer information om vad det är för något. Jag tänkte börja med att dra syftet med det hela. Med rådet och vara en plats för alla och därmed verka för kunskapsuppbyggnad. Och det är en viktig del av rådet, just kunskap. Man delar med sig och man förmedlar och man tar åt sig kunskap som andra har. Men också att det är en utveckling av områdena folkhälsa, social hållbarhet och trygghet. Trygghet är flera olika saker. Det kan både vara den sociala tryggheten men kan också vara brottsförebyggande arbete. Så att vi tänker trygghet i många aspekter där. Rådet ska i samverkan ta fram gemensamma fokusområden. Jag läser som en kratta ibland. Fokusområden som följer den strategiska planen. Därmed är det viktigt att det finns en koppling däremellan. Vad som skrivs i den strategiska planen finns också det man ska ta upp i rådet. Och att genom att prioritera de här olika insatserna så ska man då hitta främjande och förebyggande insatser. Så det ska förbättra folkhälsan, den trygghet som man upplever, men också den trygghet som är faktisk. Och att få våra livsmiljöer att vara attraktiva och bidra till att stärka de sammanhangen. Och sammansättningen av det här rådet är ju då viktig för att kunna uppfylla det här. Och det är att det är då jag som ordförande, Peter Kristoffersson som är vice ordförande, sitter alla båda i kommunstyrelsen. Man hittar ordförande därifrån och vice ordförande. Kommunchefen, samordnare för social hållbarhet och folkhälsa, han. Och trygghetssamordnare. Och då kan man väl säga att det är både Jan-Olof Bäcklund och Alf Benskog som arbetar med det. Delar på det. Det blir inte en hel tjänst tillsammans men i alla fall är med på råden. Och Polismyndigheten har sin kommunpolis på plats varje möte. Bodenbos vd. Föreningsföretagen har bytt ut och varit en och har blivit en ny. Och sen så har vi de olika förvaltningscheferna. Alla förvaltningschefer är med. Och det som är viktigt här är att det byts inte ut. Man skickar inte en vikarie utan man är där på plats. Och de avdelningschefer som finns när det gäller både AML, arbetsmarknads- och lärande, kultur, fritid och unga, fysisk planering och räddningstjänsten. Förutom det här, och det är råden, om vi samlas 4 gånger per år, så arbetar man, som ni ser i mittenbilden här, SOLA-gruppen och TBG och arbetar med de olika aspekterna av det här. Det här är inte politiken med utan det är förvaltningen som gör arbetet, tar ner det här och gör mer arbete. Men man gör det fortfarande på sätt, ni ser sammansättningen där med olika delar utav rådet som gör mer verkstad och kollar vad det är och förbereder för närmaste kommande råd och kunna göra analyser.
Jag tänkte stanna där om det inte var någon fråga på just det här. Så tänkte jag Ann ska få fortsätta. Kul att vara här. Nu ska vi se om jag hörs. Så. Jo, vi styrs ju av väldigt många saker. Och förutom att rådet då ska ha kopplingar och ha verksamhetsplaner och mål som Johan kommer att prata om som relaterar till vår strategiska plan, så har vi också nationella styrmekanismer. Och du kan se av den här bilden att det handlar om att åstadkomma mer jämlika livsvillkor. Alltså det betyder att våra medborgare ska ha möjlighet att få och ha en god hälsa utifrån de livsvillkor vi lever under. Och när man tittar på det så behöver man också förstå hur hänger då folkhälsoutvecklingen ihop med vad. Och den där högra delen på bilden, den kallas för regnbågsmodellen, och det är en framforskad modell som är använd väldigt länge egentligen i Sverige. Vi var långt framme i Sverige och England när det gäller just att titta på vad finns det för faktorer som bidrar till en god hälsa. Och här kan du se att i mitten så har vi individer där arv, kön, ålder spelar roll. Men också den familjekonstellation du lever i. Otroligt viktig. Och den första halvbågen, där kan du se betydelse av de sociala relationerna. Allt det här betyder att vi kan främja, när vi arbetar med de här frågorna så främjar vi också en god folkhälsoutveckling. Nästa, den lite mer gula halvcirkeln, den handlar ju om levnadsvanorna. Alltså de val vi kan göra när det gäller olika typer. Där ser du det finns rökning, det finns alkohol och narkotika, det finns fysisk aktivitet och många andra sådana företeelser. Men vi kan alltså påverka detta val för våra medborgare. Jätteviktigt att ha med sig. Den cirkel som är näst längst ut, jag vet inte om du kan se där, men där kan du känna igen alla våra verksamheter. Här är ju våra miljöer. Vilka bostadsförhållanden som finns, hur arbetsförhållanden ser ut, hur fungerar det i skolan, bidraget inom hälso- och sjukvården, hur ser det ut kultur, fritid. Här finns det förutsättningar som faktiskt vi som kommun äger väldigt mycket av, men också tillsammans med andra som vi styrs av som kommun. Normer och värderingar skär ju genom alla de här lagren. Och när man ser det här så förstår man komplexiteten när vi ska jobba tillsammans över att stärka då folkhälsan. Förutsättningar för grupper som finns i befolkningen och individer. Jag skulle också vilja säga någonting om förebyggande och främjande arbete. Det förebyggande perspektivet, det betyder att vi stärker individernas egen kraft till välmående. Vi stödjer och vi jobbar med de frågorna. Och då kan du som jobbar och har skolan se det, socialtjänsten, vi förstår det, kultur och fritid, vi förstår det, samhällsbyggnad, vi förstår det perspektivet. När det gäller förebyggande, då är vi ohälsoutvecklingen och tittar på de risker som finns för ohälsoutveckling. Och sen försöker vi jobba förebyggande för att minska riskerna. Så det här är jätteviktigt kopplat till det Johan sa, att vi jobbar med bägge delarna i Trygghet- och folkhälsorådet. Och tryggheten spänner ju och finns ju överallt. Vi kan också se att vi behöver samverka med många aktörer för en förbättrad folkhälsa. Så vi ser det direkt. Ni ser rådets övergripande mål, ett attraktivt samhälle där livsdrömmar förverkligas. Låter filosofiskt, men det är precis så långt borta vi ska ha perspektivet. Vi har som mål att alla elever då i Boden ska nå sin gymnasieexamen. Det är inte en enkel sak att fixa, men det är ett mål vi har gemensamt. Vi har även
fler, jag ska inte läsa upp alla, men att Boden har attraktiva, trygga och tillgängliga livsmiljöer med bostadsområden som ger förutsättningar för hälsosamma val i vardagen. Det är ett viktigt mål. Men vi har flera mål som ni kan läsa där. Det är de olika delarna. Man ser den gröna cirkeln i mitten. Utbildning, arbete, sysselsättning och medborgare. Det är ett arbete man ser med sociala. Och Boden har en plats för alla och livsmiljöer. Det är den gröna delen. Så de målen som är på högra sidan kommer att ta hand om dem. Men vi arbetar med det här tillsammans. Och då ska vi se. Det här är de möten som vi har haft. Och då tar man upp de olika delarna. Så det fyller året med de här tematiska delarna. Där vi tar upp allt från trygghet och förebyggande, brottsutvecklingen. Hur ser det ut? Hur arbetar vi med det? Och hälsoprofil av Boden. Det har vi haft flera år. Men vi har utvecklat den tycker jag på ett bra sätt. Det är också en del man kan kolla i hur det ser ut när det gäller att vara en attraktiv stad. Flytta till Boden. Har haft en bra genomgång. Där man ser hur våra ambitioner ska koppla an för de som bor här. Vi kan inte ha högre ambitioner för de som ska flytta till Boden än för de som redan bor i Boden. Det är fokus nummer 1. Vi kan få det bra på det sättet. Men även då hur man har arbetat med psykiskt välmående och tillgänglighet. Väldigt fundamentala, viktiga delar för att få ihop. Och jag säger det igen, man tänker på sammansättningen. Då ska varje del som är i rådet få kunskap, få spänna sin båge och säga hur det här utmanar och sen kunna ta med det hem. Så rådet är inte beslutande och fastställer och genomför saker utan är ett råd för att sen alla förvaltningschefer exempelvis och kommunchefen, även polisen, man får i uppdrag eller man tar uppdraget att göra någonting på egen kammare. Så att mötena och de här rådsmötena är ju en del utav det. Sen pågår egentligen det riktiga arbetet på sidan av. Man sammanställer egentligen bara det när man har möten. Och här är exempel på då hur trygghet och brottsförebyggande arbetet sker i den grupp som kallas då TBG. Så man har koll på vad som händer. Vi vet vad säger polisen har hänt. Om det är någonting som har varit uppmärksammat. Eller hur ser det ut på skolor. Eller hur ser det ut på stan. Hur sköter vi det här? Så att alla får en bild av det där som är i förvaltningarna. Även polisen får den uppfattningen om vad våran bild är. Och vi får en bild av vad deras bild är. Så ni ser en framtidsplanering. Den nya lagstiftningen som har kommit då. Ett krav på lägesbild och åtgärdsplan. Vi har ju en trygghetsplan som vi då ska uppdatera med det här. Det håller vi på med. Och det har vi gjort ett bra arbete under hela 23. Att ha koll på läget. Vad händer i Boden? Det är inte där alltid där vi vill att det ska vara. Det är väl ganska förståeligt. Men vi har en god koll på hur det ser ut. Lämnar jag över igen till han. När man pratar om folkhälsoutveckling så är det ju väldigt, väldigt viktigt att vi har bra uppföljningsmetoder. Och vi var ju en av de första i Sverige som tog fram den socioekonomiska kartan. Följa utbildningsnivå när det gäller socioekonomi, det är ganska så begränsat. Man förstår inte fullt ut då. Det vi har gjort i vår modell är att vi tittar också på ohälsotal. Vi tittar på arbetslöshet. Vi tittar på inkomst, ekonomiskt bistånd. Och så tittar vi också på fördelningen i äldre och yngre befolkningen. Och det här gör att, som du ser, så placerar sig alltså våra bostadsområden i närheten av de indikatorer som slår ut som korrelerande. Och det betyder att vi kan få en uppfattning om hur ser livsmiljö, livsförhållandena ut i de här bostadsområdena. Det använder vi på många olika sätt. Dels följer vi över tid, vi följer liksom att titta också hur det slår ut relativt Sveriges utveckling. Visst är ju ännu viktigare nu.
Därför att nu är vi verkligen en stor del och kommer att vara en ännu större del av Sverige. Så att följa den socioekonomiska utvecklingen blir viktig. Sen använder vi den till exempel i våra fördjupade översiktsplaner. Då gör vi analyser i områdena. Det betyder att vi tittar på andra saker än det gängse. Då pratar man till exempel om medellivslängd. Det förstår alla att det är en ganska yxig och ganska grov sätt att se på folkhälsa. Här tittar vi på vilka levnadsval medborgarna själva rapporterar att de gör. Hur ser det sociala sammanhanget ut för våra medborgare? Så här rapporterar de själva in det. Och sen så tittar vi också på ett antal hälsovariabler till exempel. Det här är jättespännande och det vi också har gjort i den här, du kan se av cirklarna att de är lite olikfärgade. Det är att vi jämför oss med socioekonomiskt liknande kommuner i Sverige. Hur ligger vi till där? Både när det gäller totalen och för kvinnor och män. Så här har vi 2 kommunicerande kärl. Vi kan följa hur livsvillkoren förändras i våra bostadsområden där människor bor och verkar. Och vi kan följa vad medborgarna själva rapporterar. Och då använder vi oss av den stora undersökningen, folkhälsoundersökningen. Där Norrbottens kommuner samtliga deltar. Lite arbete. Jag får beklaga för mig själv att du inte kommer att vara kvar utan du går över till den här anställningsformen som kallas för pension. Men jag tackar ändå för det här otroligt bra arbete. Jag tänkte lämna över om det är någon som har någon bra fråga. Vi får tacka Johan och Ann för en intressant föredragning och vi verkar ju verkligen vara i framkant på det här området. Spännande. Är det någon som har någon fråga till Johan eller Ann? Det verkar inte vara så. Solklart, jag uppfattar det som att Ja. vi har gjort ett bra jobb med genomgången. Så är det. Tack ska ni ha. Då så. Då är det våran kommunjurist Daniel Berg som ska försöka lära oss hur vi ska hantera jävsfrågor. Varsågod Daniel. Ja, tack för det. Visning om jäv och det jag ska prata om då, det är vad innebär då jäv för dig som förtroendevald och vad är det som skiljer jäv mellan nämnder och fullmäktige, för det är ganska stor skillnad. Och sen också vad gör du då om du själv tror att du kan vara jävig i ett ärende eller kanske anser att någon annan är jävig. Och om vi då börjar med den delen där det kan vara mest jäv så är det i nämnderna. Och då finns det ett antal jävsgrunder i kommunallagen. Och det gäller samma grunder både för anställda och för er som förtroendevalda. Och vad det handlar om är ju alltså att ni som förtroendevalda ska inte delta i ärenden som ni då har en särskild koppling till på olika sätt. Det finns 5 jävsgrunder här då. Där den första då är den som träffar er kanske allra mest, att ni är partledamot eller firmatecknare. För ett bolag kan det vara. Återkommer strax vad det innebär för er som sitter i styrelsen för de kommunala bolagen. Rör det tillsyn över en kommunal verksamhet som ni är knutna till, då är ni jäviga, och det här är ju då kanske främst aktuellt för er som sitter i miljö- och byggnämnden som har tillsynsärenden över både som rör kommunen eller de kommunala bolagen. Och är ni då ombud eller biträde så finns det då något som heter ombuds- eller biträdesjäv om ni företräder någon annan på det sättet. Och så finns då den här sista, lite otydligare
punkten då, som brukar kallas delikatessjäv, då att det finns någon annan omständighet som är ägnad att rubba förtroendet för er opartiskhet. Beslutsfattandet bygger mycket på förtroende egentligen då. Att man då ska vara saklig och opartisk. Och då finns det en omständighet som rubbar detta, så kan ni vara jäviga. Några punkter att ni då är vän eller ovän. Va? Det är inte bara att ni känner någon, för det är en ganska liten stad. Va? Men att man är vän eller ovän med någon som är part eller intressent i ärendet. Eller att ni är ekonomiskt beroende av en part eller intressent. Eller kanske att ni har engagerat er i en fråga väldigt starkt, kanske ideellt. Så att det kan uppkomma misstanke om att ni inte är opartiska då. Och då brukar man säga att det kan ju vara så att om de här frågorna dyker upp, så kan det vara att det kanske då kommunens trovärdighet skadas, även om det inte är vid lagens mening. Och då brukar man prata om en försiktighetsprincip. Så känner man att det här är lite tveksamt, så kanske då hellre att man avstår än att man deltar då. Den här texten är då hämtad ur en skrift som är väl värd att läsa om ni vill fördjupa er då. Finansdepartementets och SKR:s skrift om mutor och jäv. En vägledning för offentligt anställda. Och anställda, då sa vi nyss att det är samma regler för anställda och för kommunalt bolag. Och då finns det då vissa undantag från jävsreglerna. Om det då är så att ni sitter i en nämnd och så kommer ett ärende som berör ett av bolagen. Då kan ni vara jäviga, men bara det att ni sitter i styrelsen för bolaget är inte tillräckligt för att det ska vara jäv, utan man kan behandla ärendet då. Då rör det er personligen på något sätt, eller ekonomiskt intresse själva, ja då kan det vara jäv. Men det är inte jäv bara det att det rör ett bolag. Och ett viktigt undantag, myndighetsutövningen. Sitter ni i miljö- och byggnämnden och i styrelsen för ett kommunalt bolag som har ett ärende i nämnden, då ska ni inte delta. Och samma sak gäller då om ni då sitter i flera nämnder. Det kan ju vara så att ett ärende berör en nämnd och behandlas av en annan nämnd. Till exempel ärendena som går från nämnden upp till kommunstyrelsen och så vidare. Då är det mycket mer begränsat. För där är det egentligen bara en variant av den första punkten. Det finns inte det här delikatessjävet att det kan rubba er i förtroende, utan det är sånt som personligen rör er själva eller någon närstående till er. Det är då ni är jäviga. Till exempel om godkännande av ett avtal skulle det kunna vara till mig själva eller någon närstående. Då ska ni kliva av. Eller om det rör er egen ansvarsfrihet kan ju vara en sån fråga. Va? Men inte det att ni berörs av fullmäktiges beslut i sig. Va? För det gör ni ju. Ni är ju alla medlemmar i den här kommunen och högsta beslutande organ. Så att ni berörs som ett kollektiv av fullmäktiges beslut. Det är inte tillräckligt för jäv. Så att jävet i fullmäktige är mycket mer avgränsat än i nämnderna. Och vad ska man då göra om man anser att man är jävig? Och det där har ni gjort ganska många gånger. Det finns en skyldighet att självmant ge sig till känna. Bara själva beslutsfattandet, utan det gäller även då beredningsprocessen inför ett beslut. Då. Och är det i nämnd så står det att får man inte heller närvara av handläggningen, så då får man gå ut. Här i fullmäktige står det inte så, då räcker att man går åt sidan. Och då kallas det då in en ersättare som beslutar i det aktuella ärendet och det förs till protokollet. Och sen när då nästa ärende kommer, då är du som är jävig tillbaka som beslutande. Och normalt sett så är det så det går till. Nämnden eller fullmäktige kan fatta ett uttryckligt beslut i jävsfrågan.
Och då får du som det då gäller inte delta i den prövningen. Det kan ju då vara så att du själv kanske inte tycker att det är jävigt, men någon annan vill lyfta den frågan. Och då är det möjligt. Och då ska man då fatta ett beslut om detta. Och det jävsbeslutet ingår då i hela beslutet i ärendet och överklagas då på samma sätt som beslutet i ärendet. Och de besluten som fattas här, det är ju då genom en så kallad laglighetsprövning. Ja. Ja. Ja, Du kan försöka. ja, om det här att man måste lämna rummet när man är jävig, att det beror på att det är offentligt. Och då frågar du kanske också om det som måste lämna rummet vid ett nämndsammanträde. Men jag har inte funderat jättemycket på den frågan, men det jag läste ändå i lagen är faktiskt det står att man får inte närvara i nämnd. Va? Så att i en nämnd får man inte närvara. Så att jag tror faktiskt att regeln där är att i nämnden ska man gå ut men inte i fullmäktige. Jag tror att kanske att det finns en tanke då att den som är jävig ändå kan påverka om den sitter i rummet. Va? Ja, precis. Fast det står ändå jävsregeln närvara. När det gäller nämnderna så är ju huvudregeln att sammanträdena är stämda, men de kan vara offentligt. Men jag ser inte att det är kopplat till offentligheten i kommunallagen. Då ska vi se. Ja, det är Glenn begärt ord. Ja, det är Katarina. Katarina, varsågod. Nej, Men kan du sätta på? det går ju att sätta igång. Nu. Ja, då måste ju ordföranden i nämnden kunna detta. Och jag menar, när man sitter i nämnden, då är det ju ett ögonblicksverk att komma på att man är... Du sa att man ska och liksom säga tillföra, men det kan ju vara så att vi pratar om ett ärende som i slutändan kommer in på ett annat ärende, och då ska vi ta ett beslut där Pelle Karlsson är jävig, och då måste ju ordföranden kunna dessa regler. Ja, naturligtvis, det är därför du står här. Men det kan ju vara någon som inte kan de reglerna, och beslutet blir ogiltigt eller något. Jag vet. Ja, nej, men jag håller med. Det är väldigt viktigt att ordföranden kan regler kring både jäv och hantering av sammanträden i övrigt. Det är mycket regler kring det faktiskt. Så det måste de kunna. Och sen att jävsfrågan dyker upp mitt under ärendet, det skulle kanske kunna inträffa, men det är ju ändå så att ärendet skickas ju ut innan också. Så jag tänker att som ledamot så är det bra om man har tänkt igenom och uppmärksammat eventuellt jäv före sammanträdet så långt som möjligt. Då hade vi en fråga till här, Lena Pansare, varsågod. Vi ska försöka få igång din mick. Ja. En prövning då i förvaltningsrätten som kan upphäva kommunens beslut. Och då upphävs kommunens beslut och då får man ta konsekvenserna av att beslutet inte finns. Då. På något sätt. Och det får man ju analysera då. Mm. Tack så mycket. Som sagt var, tack så mycket Daniel. Tack. Och då föreslår jag att vi ajournerar förhandlingarna till 10:45.
Det blir väl bra. 10:45. Du, ja. Mycket bra. Perfekt. Tack Daniel, det här var efterlängtat tror Ja. jag. Skicka det. En tank? En tank? Jo, ja. Jo. Ja. Ja, jo. Jo. Ja. Jag har ju min här. Mm. Jaha. Men det går ju att använda. Ja. Nej men alltså, att man frågar. Jo. Ja. Ska vi göra så att vi tar fram interpellanten först? Det ska vi göra. Ska vi ta fram interpellanten först? Okej, därför då tänkte jag så här. Det har kommit en Att man ger ordet först till socialnämnden, att du sitter där, att du skulle vara jäklig. Ja. Nu du! Nu åkte jag dit så stänkte om det. Bra. Mm. Jo. Jag måste ha vatten. Mm.
Katarina Palm. Rösträtt. Visst är du med? Ja, tack. Då är vi redo att gå in på dagordningen. Och då har vi punkten 2, revisorerna informerar. Och då hälsar vi välkommen Åke Karlsson, ordförande i kommunrevisionen, som ska visa hur revisionsplanen för 2024 ser ut. Varsågod Åke. Tack så mycket. Ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Ja, det står i revisionsplan 2024. Och plan betyder plan. Det betyder att det är inte skrivet i sten, utan saker och ting kan inträffa och då måste vi kunna göra små förändringar i det här. Om vi då går till sidan 1 så har vi en beskrivning utav den årliga revisionsprocessen där lagstiftning och en publikation som heter God revisions populärt idag. Men det här har man hållit på med sedan urminnes tiden när det gäller revision. Man gör alltså en prövning på var är det tveksamheter, var finns det möjligheter att saker kan gå fel. Och det är riskanalysen. Den här genomförs också under löpande år och det är där som eventuella förändringar kan komma till. Men om vi sen går över till granskningsinsatser för 2024 så börjar vi med grundläggande granskning. Och det innebär att vi löpande går igenom protokoll som blir ett resultat av sammanträden. Vi granskar också styrelser och nämnder och vi gör en löpande granskning som kan innebära studiebesök, verksamhetsinformation som vi kontrollerar och så vidare. De här protokollen har varit lite problematiskt för oss därför att vi har inte haft tillgång till dem. Och nu senast så hade vi bekymmer med att de kommunala bolagen tyckte inte att vi skulle kunna läsa dem på Ciceron. Nu har vi löst alla de här problemen så att nu ska vi kunna komma igång ordentligt. Det blir ju lite tungarbetat när man ska skicka allt underlag på mejl till oss. Sen gör vi också fördjuptimme och när det hade gått en timme så hade han bara kommit till hälften, höll jag på att säga, så att man får akta sig lite grann med vissa här. Men han hade en väldigt noggrann och innehållsrik genomgång för oss. Vi gör studiebesök och vi har också dialoger med olika företrädare. Sen kommer vi in på de fördjupade granskningarna. Nu är det så att med nytt för i år så konkurrensutsätter vi de här fördjupade granskningarna. Och i år så har vi då börjat med den största granskningen som handlar om samhällsomvandlingen. Och där har vi fått in 3 stycken offerter. Och den billigaste av dem var också den som vi ansåg vara bäst. Så kan det bli också. Och det är Ernst & Young som nu drar igång en djupgranskning. Och de har ju då haft erfarenhet av samma sak i Skellefteå så att vi har stora förhoppningar på det här. De kommer att vara klara med den här rapporten i juni. Och det är en ganska kort tid för det, men å andra sidan så vill vi ju ha en rapport medan den fortfarande har så att säga giltighet så att vi kan så att säga ha underlag för att göra vissa förändringar i det skedet som samhällsomvandlingen ligger i. Och där finns också möjlighet att vi kan göra om en sån här granskning under året. Så vi har liksom beredskap för det. Nästa granskning som vi då har på avrop, den kommer handla om det förebyggande arbetet mot välfärdsbrott. Det här är ju då en granskning som är så att säga, aktuell och väldigt många kommuner och regioner ägnar sig åt just att granska det här. Och det här hoppas vi ska kunna få ett bra underlag för.
Sen har vi då säkerhetsarbetet i skolan som vi kommer titta på ganska djupt och brett. Och där kanske vi klarar av det hela inledningsvis med att göra en så kallad temperaturtagning. Och beroende på hur den faller ut så kommer vi sen att göra en djupare granskning. Vi har uppföljning av placering i HVB och familjehem. Vi har en uppföljning och granskning av kvalitetsarbetet i skolan som vi har gjort. Kanske. Och slutligen så har vi då en granskning av den hela investeringsprocessen. Det är hur vi planerar att göra det här under året. Någon som har någon fråga? Finns det någon fråga till Åke? Det verkar inte så. Och vi får tacka dig Åke. Tack så mycket. Tack. Då är vi inne på punkten 3 på vår dagordning, frågor, och några sådana finns inte anmälda. Punkten 4, delgivningar, samlingsärenden. Vi har några från SKR och regionstyrelsen. De här är ju också utsända, kan vi också anse dem föredragna. Svar ja. Då är vi inne på punkten 5, interpellation från Tobias Sundberg, Moderaterna, om IS-återvändare. Varsågod, interpellanten Tobias Sundberg, Moderaterna. Tack, herr ordförande. Media har rapporterat om att mer än var fjärde IS-återvändare har anställt inom olika yrkeskategorier där barn finns. Exempel på detta kan vara barnskötare, ungdomsledare, lärare, socialsekreterare. Vissa av de här individerna arbetar med särskilt utsatta barn och unga. Moderater ser med oro på att människor med IS-historik kan finnas bland anställda i Boden. Framförallt inom AUN och socialförvaltningen, men även kultur, fritid och unga. Med anledning av ovanstående ställer vi då därför följande frågor. Finns det IS-återvändare som kan komma i kontakt med barn eller unga bland anställda inom Bodens kommun? På vilket sätt säkerställer Bodens kommun att IS-återvändare inte anställs i miljöer där barn eller unga finns? Har Bodens kommun någon förvaltningsövergripande program för att upptäcka radikalisering av barn eller unga? Har Bodens kommun riktlinjer för föreningslivet, främst ungdomsidrotten, för att undvika att barn och unga påverkas av radikaliserande krafter? Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Claes Nordmark, Socialdemokraterna, som har svarat på interpellationen. Varsågod. Mycket ordförande. Ska jag busa till och prova den här talarstolen. Den är högre än den andra nämligen, så man slipper stå med allt för krökt rygg när man svarar. Tobias Sundberg, Moderaterna, har ställt en interpellation till undertecknad, och i interpellationen ställs frågor om hur Bodens kommun arbetar med eventuella IS-återvändare. Och jag vill med anledning av interpellationen anföra följande. Det är väldigt angeläget att hålla människor som på något sätt har verkat för IS borta från verksamheter som lyfts fram i interpellationen. Ett hållbart samhälle byggs på en grund av tolerans och tillit, både mellan medborgare gentemot samhällets inrättningar. Tilliten bidrar till en fördjupad samverkan som i sin tur ger oss möjlighet att kunna fånga upp signaler om avsikter som kan innebära hot mot enskilda eller mot samhället. Hur det operativa arbetet mot våldsbejakande extremism, VBE, ska beskrivas finns beskrivet i de riktlinjer som kommunerna fastställt. Dessa finns tillgängliga på kommunens webbplats boden.se. Arbetet samordnas teambaserat inom kommunledningsförvaltningens avdelning Demokrati, kommunikation, säkerhet, DKS. VB-samordnaren samverkar löpande med kommunens brottsförebyggande samordnare och säkerhetsskyddschefen. Trygghets- och folkhälsorådet får aktuell information och bedömningar av läge samt erforderliga åtgärder vid varje möte. Därifrån kan information vidareförmedlas till kommunstyrelsen vid behov. Trygghets- och folkhälsorådet lämnar varje år en sammanfattande information om genomförd verksamhet till kommunfullmäktige. Den kommunala organisationen samverkar löpande med andra myndigheter, bland annat polisen och Centrum mot våldsbejakande extremism,
CVE. Därigenom tillgodogörs den centralt tillgängliga information som berör kommunen. Aktuell information delas inom kommunens VB-nätverk som består av personer från olika förvaltningar samt polisen och kommunens VB-samordnare. Nätverket upprätthåller lägesbild och kan anordna kommuninterna utbildningar. Svaret på frågan om det finns IS-återvändare som kan komma i kontakt med barn eller unga bland anställda inom Bodens kommun är att det i dagsläget inte finns några kända IS-återvändare i Boden. Kommunens organisation har en starkt upparbetad samverkan med polisen samt CVE och skulle tidigt få signaler om en identifierad IS-återvändare skulle placeras i kommunen. Svaret på frågan om vilket sätt Bodens kommun säkerställer att IS-återvändare inte anställs i miljöer där barn eller unga finns är att om en IS-återvändare skulle placeras i Boden så skulle en plan upprättas i samverkan med kommunens VB-samordnare, CVE samt polis, socialtjänst och Migrationsverket i syfte att förbereda hur ett återvändare ska genomföras. För alla tjänster som har med barn eller ungdom att göra krävs utdrag ur belastningsregister. Svaret på frågan om Bodens kommun har något förvaltningsövergripande program för att upptäcka radikalisering av barn eller unga är att kommunen har fastställt riktlinjer för arbetet mot våldsbejakande extremism. Inom kommunen finns en arbetsgrupp för VB-frågor som samordnas via kommunledningsförvaltningens avdelning DKS. Arbetsgruppen genomför årligen ett antal utbildningar riktat till tjänstepersoner i syfte att öka kunskapen om vad extremism är och hur den kan upptäckas. Om personal misstänker radikalisering eller liknande anmäls detta till VB-samordnaren som initierar uppföljning i samverkan med berörda myndigheter. Svaret på frågan om Bodens kommun har riktlinjer för föreningslivet, främst ungdomsidrotten, för att undvika att barn och unga påverkas av radikaliserande krafter är att Sveriges grundlag innehåller en väldigt långtgående föreningsfrihet. Kommunen har därmed inte mandat att styra över föreningslivets inriktning, utan det är föreningarna själva som har ansvar för sitt arbete med att upprätthålla trygg och säker verksamhet. Kommunen upprätthåller dock självklart god kontakt med föreningslivet och kan ge föreningar stöd vid befarad radikalisering. I riktlinjerna för föreningsstöd och bidrag sägs som en grundförutsättning att förening för att erhålla stöd bidrag ska vara ideell och öppen för alla, uppbyggd och fungera enligt vedertagna demokratiska principer, ha antagit stadgar, ha en styrelse samt en fastställd medlemsavgift. Avsteg från detta innebär att nämnden kan fatta beslut om att stänga av föreningen från kommunala anläggningar och stöd. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Tobias Sundberg. Så, nu är vi igång. Jag vill börja med att tacka för ett väldigt utförligt svar. Det känns som att ni ändå har tagit den här frågan på allvar och det gläder oss inom Moderaterna. Vi kunde alla följa medierapporteringen i förra veckan att den organiserade brottsligheten nu har även sökt sig in inom föreningslivet i form av matchfixning inom fotboll och den typen av så att säga brottslighet som nu har gjort sig närvarande inom hela samhällskroppen är någonting som vi måste ta på allvar. Frågan kan så att säga inte bara hänskjutas till polisen utan kommunen måste ta en aktiv roll i den här brottsförebyggande bekämpningen. Det svar som delvis kom här var att Sverige enligt vår grundlag har en väldigt långgående föreningsfrihet. Och ja, det är ingenting som vi ifrågasätter. Det är ju självklart att det är så. Det är självklart så vi ska ha det. Men det är samtidigt inte någonting som vi kan ducka bakom och säga att vi har en långtgående föreningsfrihet. Kommunen behöver ha en aktiv roll inom föreningsfriheten för att tillse att den här organiserade typen av brottslighet där vi kan se matchfixningar, vi kan se att IS-återvändare gör sig så att säga närvarande. Extremismen frodas numera inom vår föreningsidrott. Det gör att kommunen behöver ta en aktiv roll och att
stävja den här typen av verksamhet redan i sin linda. Men jag tackar så mycket för svaret och vi vill att den här frågan fortfarande hålls aktiv inom de kommande åren framöver. Tack! Tack så mycket. Och på det har då Claes Nordmark begärt replik. Varsågod Claes. Tack ordförande. Jag vill också passa på att tacka Tobias för interpellationen, för det här är en viktig fråga. IS radikalisering, det är ingenting vi ska ha i bordet överhuvudtaget. Så jag tackar verkligen för möjligheten att få besvara de frågorna och tydliggöra just att det är en prioriterad fråga för kommunen. Och det är också bedrövligt som Tobias säger också att organiserade brottsligheten, den har ju ökat sin närvaro, inte bara i Boden utan hela norra Sverige. Och det är tyvärr något vi kommer att se också i med den stora industrietableringen, att det kommer att organiserad brottslighet. Dit pengar kommer, dit kommer brottslighet. Och vi ska tillsammans göra allt vi kan för att stävja det i sin linda. Och jag håller helt med Tobias om att föreningslivet vi måste se det föreningslivet på alla sätt som vi kan. Och det var väl inte kanske min mening i interpellationssvaret heller att antyda att du Tobias menar att vi ska gå förbi föreningsfriheten. Så var det inte, utan då ber jag om ursäkt om jag inte var tydlig där. Men som jag också i mitt svar så har ju kommunen en väldigt aktiv och nära dialog med föreningslivet. Och det är också glädjande att vi bara för några år sedan också fick pris som Sveriges föreningsvänligaste kommun. Det är också ett tecken på den närheten vi har med föreningslivet. Så tack för interpellationen Tobias. Tack så mycket för det. Och då hade Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Conny. Till att komma med fakta i sådana här känsliga debattämnen. När det gäller radikalisering överlag, som fråga nummer 3 och 4 gör, så måste vi alla ha glasklart för oss att enligt Säkerhetspolisen så står den högerextrema rörelsen för den absolut största grogrunden för radikalisering och våldsbejakande extremism i norra Sverige. Därför är det så viktigt att i en sån här debatt vara försiktig och inte misstänkliggöra alla de duktiga medarbetare som arbetar med våra barn och unga. När det gäller föreningslivet så tror jag att det är den absolut främsta samhällsräddaren. Och en ungdom som blir aktiv i en idrotts- eller kulturförening är ofta en räddad ungdom. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag ser ingen på talarlistan. I och med det så är den interpellationsdebatten avslutad. Då går vi över till punkten 3. Det är svar på en interpellation från Maria Nordmark, Sverigedemokraterna, om grundskolan. Så välkomnar vi fram Maria då. Varsågod. Utifrån en artikel som fanns i NSD 4 december 2023. Så här lyder interpellationen. Vi Sverigedemokrater anser att om det grundskolechefen uttalar i media är korrekt, och jag citerar nedan, så måste Bodens kommun redovisa en konkret handlingsplan utifrån en genomförd riskanalys i samtliga för- och grundskolor i Bodens kommun. Och här kommer citatet. De här rapporteringarna som media gör utifrån föräldrars perspektiv gör det allt svårare för oss att jobba med frågan, då det skapar en polarisering, uppger Petronella Cirka, förskole- och grundskolechef i Boden. Det finns bara förlorare i sådana här klasser. Ingen vinner på att det är stökigt. Skolan jobbar med att se till att eleverna har med sig så mycket kunskap de kan få. Under den tiden jobbar vi med trygghet och studiero. Och det är också förväntansfulla började ettan i skolan. Och nu vill det inte gå dit. Det har blivit slagna i magen. Sparkade. Dragna i håret och spottade på. En har blivit hotad att dödas med kniv. Det har kallats hora och horunge. De är ledsna, rädda och otrygga. Det är inte hållbart att barn kommer hem från skolan och är helt slut. Lösningen då var att de skulle ha hörselkåpor
för att det var så stökigt och högljutt. Men det löser ju inte grundproblemet, poängterar mamman. Pappan i ena familjen berättar att hans dotter har blivit slagen, sparkad i ryggen, dragen i håret och spottad i håret. Efter att hon blivit misshandlad i klassrummet följde han med och stannade kvar på skolan dagen därpå. Han bevittnade stolar och böcker som kastades runt i ilska och grep till slut själv in. Barn hotar varandra, använder hårda ord och slänger möbler. Hålla barnen hemma eller byta skola. Och det blev även för mycket för läraren. Hon brast i gråt inför sina elever och har slutat. Skolan har ansvar för att elever har trygghet och studiero i sina klasser. Föräldrar till barn i en klass vi talar med ger en helt annan bild av skolmiljön. Vi väljer att anonymisera föräldrarna eftersom barnen är så unga, i 7-årsåldern. Men det går på en skola i Bodens kommun. Och det här är då från den här artikeln som var 4 december i NSD. Sverigedemokraterna Boden ställer med anledning av artiklarna följande frågor. Vilka åtgärder avses att vidtas utifrån de uttalanden som förskole- och grundskolechef i Boden delgett media? Det framgår att föräldrar och vårdnadshavare försökt få hjälp till förändring och förbättring för sina barn i skolan. Så vad exakt innebär denna handlingsplan? Vi Sverigedemokrater emotser även svar på följande frågor och i så fall varför Bodens kommun valt att använda sig av dessa straff på de barn och elever som drabbas i klassrummet eller på skolgården. Exempelvis av att stolar och böcker som kastats runt i ilska, att barn blir slagna och dödshotade. Hörlurar. Om hörlurar används frekvent i klassrum i Bodens kommun, varför används dessa? Hur ser denna rutin ut för användning av hörlurar? Har Bodens kommun utvärderat effekterna av att 1. Barn som använder hörlurar frekvent för att inte bli störda och därmed missar vanliga förekommande ljud och dialoger i klassrummet. 2. Om Bodens kommun tillämpar hörlurar som en metod i klassrummet för att ge studiero till barn och elever, anser Bodens kommun att detta är en reell lösning på ett problem för de barn och elever som inte stökar högljutt. Vi Sverigedemokrater emotser svar på våra frågor och snarast möjligt, då inget barn att komma till rätta med problem. Ta fram konkreta handlingsplaner i samverkan med förvaltning, pedagoger, skolpersonal, målsmän och extern konsult. I dessa måste kontinuerliga uppföljningar och avstämningar ingå. Skrevs i Boden 10 december från Sverigedemokraterna Boden. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Johan Lund, Socialdemokraterna. Varsågod. Ska vi se om jag hörs. Svar blir då Maria Wikström Nordmark SD har ställt en interpellation till undertecknad. I interpellationen ställs frågor om hur Bodens kommun arbetar med skolan. Notera att vissa delar av interpellationen rör sakfrågor som inte får, kan eller bör besvaras i ett interpellationssvar. Svaret är som följer. Ett interpellationssvar går inte in på personärenden eller granskar tjänstepersoners ageranden i sitt myndighetsutövande. Men jag kan bekräfta via skolan att vissa vårdnadshavare har kontaktat skolan via telefon och e-post med funderingar och lyft hur de upplever situationen.
Maria Wikström Nordmark frågar vidare om olika strategier som används i skolan. Frågan lyder lågaffektivt bemötande. Om lågaffektivt bemötande används i Bodens kommuns skolor, varför används detta? Svaret är komplicerat. På dessa frågor är komplicerad. Det beror mest på vad lågaffektivt bemötande är för något. Lågaffektivt bemötande är bland annat att genomföra avgränsande insatser för att skydda barnet som är i affekt och det barn som är i närheten av barnet i affekt. Då avbryter man den eskalering av affektpåslag som barnet då har och genom ett lugnt och dämpande bemötande lugnar situationen i sin helhet. Exempelvis PAX eller lågaffektivt bemötande. Men precis som vi inte styr hur exempelvis en miljöinspektör gör bedömningar, styr inte förtroendevalda i kommunen att en lärare ska eller inte ska använda lågaffektivt bemötande i en specifik situation. Eller hur tjänstepersoner ska utföra sitt myndighetsutövande, för att uttrycka den regeln i generella ordalag. Maria Wikström Nordmark ställer frågan om det finns utvärderingar på att lågaffektivt bemötande haft avsedd inverkan på dels barn-elev som varit utåtagerande, dels på det barn som drabbas i klassrummet eller på skolgården. I kommunen har det inte utvärderats, men det finns forskning på området. Lågaffektivt bemötande är ett gemensamt förhållningssätt för flera olika metoder för att hantera beteendeproblematik, bråk, konflikter och fysiskt våld. En av grundprinciperna är att affekt och andra känslor som vi kan uppfatta smittar av sig på andra, så kallat affektsmitta. Ett exempel är att vi ler mot personer som är konflikten, eller vilken metod man använder för att hantera konflikten. Maria Wikström Nordmark frågar vidare om användandet av hörlurar i klassrummet och varför dessa används. Hörlurar används av olika orsaker. En orsak kan vara, eller är att elever som är känsliga för ljudintryck, barn och vuxna är olika känsliga för ljudintryck. Vissa barn har hjälpmedel i form av hörlurar för att minska intrycken och kan få hjälp att fokusera på sitt eget arbete. Bedömning av behov av hjälpmedel i klassrummet utförs av läraren. En annan orsak kan vara att man tränar läsning, vilket gör ett ökat sorg i klassrummet. Då kan det vara svårt för vissa att hålla fokus på sin egen läsning. En ytterligare orsak kan vara ett barn av en annan anledning behöver vila huvudet från något de just varit med om. Orsakerna är som sagt flera. Det sker inte rutinmässigt utan behovsmässigt. Och där är det... Tack. Tack så mycket för det. Och här har då Maria Nordström begärt replik. Varsågod Maria. Ja, tack ordförande, presidie, fullmäktigeledamöter, åhörare och press. Och tack för ditt svar Johan Lund, arbetsmarknads- och utbildningsnämndens ordförande. Det var ett svar. Men det var ett svar som inte förpliktigar till någonting. Det var ett icke-svar. Och det kan alla se om de läst min interpellation. Då har Johan Lund begärt vars replik. Varsågod Johan. Jo, precis. Som jag sa i inledningen där så i 5:e kapitlet kommunallagen 61 paragrafen så beskrivs det att man inte får ta upp i en interpellation myndighetsutövande mot enskild. Så därmed kan man inte ta upp den delen, någon av de myndighetsutövningar som finns. Inte heller är en interpellation en motion som tar upp förslag, utan det är frågeställning och politiska frågor som ska diskuteras. Det regleras då i 59:e paragrafen i samma kapitel och i 16:e paragrafen om ni vill läsa vidare på det. Men det är stor skillnad mellan interpellationer när vi diskuterar politiska frågor mellan förtroendevalda. Så jag skulle rekommendera att man
ställer interpellationen som en motion om man vill få en beredning från förvaltningen. Tack. Tack så mycket för det. Då har Robert Lund, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod. Tack, herr ordförande. Ledamöter, åhörare och press. Inte med ett ord har jag hört talas om elevernas arbetsmiljö under denna debatt. Skolan är en arbetsplats för personalen och eleverna. Där vi som huvudmän inom kommunens skolor även skyldiga att hålla en god arbetsmiljö för våra elever. Under längre tid har det fått pågå kränkande våldsamma handlingar på den skola som var nämnd utav, eller den artikel som var nämnd utav interpellanten. Elever har fått utstå ord som, ursäkta språkbruket ordförande, jag ska döda dig din jävla hora. Med efterkommande sparkar, slag. Elever som har på rasterna smyger undan för att de ska slippa möta sina förövare. Men mobbarna går kvar på skolan. De går kvar på skolan. Eleverna måste möta sina förövare varje rast. Jag kan inte tänka mig att i kommunhuset om motsvarande situation hade funnits, om Ingelina hade blivit utsatt för samma saker, att den mobbaren, förövaren, hade varit kvar på sin tjänst. Han har förmodligen varit lagförd vid det här laget och förflyttad från sin arbetsplats. Jag kan inte tänka mig att det är okej. Jag tror inte ens Johan Lund tycker att det är okej att mobbaren måste möta sin förövare rast efter rast. Jag tror inte att det tycker det är okej. Och det är absolut inte någonting som vi Sverigedemokrater tycker är okej. Elever som får utstå både fysiskt och psykiskt våld. Föräldrarna frågar, vad gör ni, vad händer? De får inte svar. Eller åtminstone de upplever att de inte får svar. Att det ingenting händer. De märker att det har blivit lugnare på skolorna. Eller skolan i det här hänseendet. Men alla resurser går ju åt för att ta tag i problemet och punktmarkera. Inga resurser ges för att hjälpa de som blivit utsatta för det. Ingen har frågat föräldrarna, ingen har frågat eleverna, hur mår du? Hur kan vi hjälpa dig? Jag tycker det är allvarligt när man har en förvaltning som på så sätt gravt brister i sin arbetsmiljö. Jag tycker det är något bot och bättring behöver göras. För att våra elever inte än idag går undan på rasterna för att de inte känner sig trygga. De planerar sin rast så att de inte ska behöva möta sina förövare. Jag tycker det är viktigt att man tar med sig det i arbetet här efter, att man faktiskt måste fokusera mer på förövaren och se till att lyfta mer på den som blir mobbad än att man fokuserar alla resurser på de som är förövare och mobbar de andra. Lyft bort de som inte kan sköta sig i skolan. Sätt dem på något annat ställe så att de får studiero och lugn, de som är skötsamma i skolan. Tack! Och det anförandet har då Johan Lund begärt replik. Varsågod Johan. Tack Robert. Jag delar din oro och din bestörtning över enskilda ärenden. Jag påminner om det jag sa tidigare kring just den biten. Det här är reglerat nationellt. Det finns rutiner. Skolinspektionen och andra sätt vi reglerar det här. Det är en arbetsmiljöfråga som du nämner. Att det skulle vara förtroendevalda som skulle besluta hur det ska göras i enskilda fall. Så jag har stort förtroende
till den förvaltning som styr över det här. Både förvaltningschef, skolchefer och rektorer och lärare. Jag inser samtidigt varje persons minskat utrymme, eller det utrymme som finns för att kunna hantera på det sätt som man vill. Jag tror att det är många arbetsgrupper, både inom arbetsmarknads- och utbildningsnämnden och den förvaltningen, men också inom socialförvaltningen, som har en enorm frustration för den arbetssituation man är i. Jag delar den frustrationen, vi känner den frustrationen. Jag vill påminna om att det här är nationellt reglerat i lag, inte kommunala rutiner som varje kommun i Sverige eller varje huvudman för en skola ska sköta. Det finns väldigt många kommuner och det finns också ännu fler privata huvudmän. Det är också klokt att vi har en gemensam rutin för att lösa detta i Sverige. Även om jag inser att jag är inte helt nöjd med hur alla resurser fördelas. Men det är en annan diskussion som inte den här interpellationen går in på. Tack. Tack så mycket för det. Då ska vi se, då var det Astrid Sundström Lindström som hade begärt ordet, Centerpartiet. Varsågod Astrid. Ordförande fullmäktige ledamöter. Jag tycker det är jättebra att den här diskussionen kommer upp. Att vi pratar om skolan och om hur elever har det, hur lärare har det, och vi vet alla att det från och till är ganska jobbigt. Men vi vet också de flesta. Och jag som har jobbat i skolans värld kan säga att för det mesta så fungerar det väldigt bra. De rutiner och de sätt man jobbar i skolan, den syn man har på elever är jättebra. Och skolan utvecklas hela tiden. Det som brister, det är resurser. Och där det händer, alltså den beskrivning som Robert Lund, kanske säger fel namn, den du berättar, det händer. Absolut, det har man ju sett. Vi vet att det finns elever som har oerhört svårt att klara av att vara i ett klassrum där det blir lite stök, där det händer saker. Man har inte den förmågan. Och de behöver lugn och ro. Och det försöker man verkligen se till att de får. Hörlurar används på ett mycket bra sätt och användas där det behövs. Det behövs också att man kan gå undan i mindre rum. Man kan behöva sitta i ett mindre sammanhang. Det finns så många olika orsaker till att ett barn har det besvärligt och svårt att klara sig i den miljö som skolan är. Det finns väldigt många orsaker och de tar man reda på. Men jag kan säga då det händer, då det brister, då ett barn riktigt brister och det blir väldigt oroligt, då finns inte de tillräckliga resurserna. Det finns inte i lokaler, för man behöver mindre rum, man behöver kunna gå ifrån. Inget barn ska skickas iväg ensam, när man säger förut, skicka ut i korridoren. Det finns inte en chans i världen att man kan göra något sånt. Så det är någonting som vi måste satsa på ett helt annat sätt. Det säger jag. Vi behöver satsa på utrymmen för eleverna. Det ska inte vara trångt. Man tränger ihop. Man vet hur det händer med råttor om man tränger ihop dem. Det blir inte bra. Det är samma när det gäller barn och vuxna. Och det behövs också så att det barnet får det lugnt, och att de som är kvar i klassrummet också får det lugnt. Och så småningom kan det här barnet som inte klarar den här situationen klara sig. Behöver ha verktyg för att klara sig själv, förstå sig själv och kunna hitta vägar ut. Jag har också sett i många fall att barn får en strategi. De vet att den här situationen klarar jag inte. Jag måste ut, jag måste någon annanstans, går iväg. Då kan andra barn som är fullt kapabla att kunna sköta sig springer efter. Det har jag sett. Så att man måste jobba minst lika mycket med övriga klassen som man måste jobba med det barn som har svårt att klara sig i klassrummet. Jag tycker jag har fått hört jättemycket klokt här idag. Och de bilderna som har getts, de finns båda två, och man måste jobba med det. Men man får inte prata ner skolan i Boden, för de gör ett jättebra jobb med de resurser de har. De behöver mer. Och det är faktiskt så att det är vi som sitter här som
ska se till att det blir lite mer resurser. Men inte bara vi. Det finns de som ska ge pengar från regeringshåll. De borde ge mer pengar till skolan. Tack. Tack så mycket för det. Då hade Maria Nordmark Wikström begärt ordet. Ja, tack ordförande. Suck och dubbelsuck. Jag ska skriva om allting till en motion. Men det jag har skrivit uppfyller en interpellations göranden och låtanden. Så man kan inte bara säga så. Så är det. Men jag ska skriva om allting. Det som var glädjande idag, det var ju att revisorerna berättade att man ska granska det med säkerhet och arbete i skolans lokaler. Och Astrid, jag har också varit ute i skolorna i flera år. Så jag har tagit del av den här verksamheten. Jag är också en lärare som har gått hem och gråtit. Och att man tar upp en verklighet för att då kan man göra någonting åt det. Det är inte att prata ner skolorna i Boden. Om man låtsas att det här inte finns, vad händer då? Jag är tillbaka till Robert. Det är inte problemet som ska styra verkligheten. Jag har sett det nu under åratal och jag säger som jag säger. Så kan det inte vara. Men tack Johan, du kommer att få en motion. Tack. Tack så mycket för det. Då har Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Conny. Tack ordförande, fullmäktige kamrater. Jag tycker att Johan och Astrid har varit väldigt duktiga på att beskriva hur det här egentligen ska gå till. Det är förvisso en del av Sverigedemokraternas taktik och valkampanj inför nästa val att gång på gång påvisa hur otryggt, inbillat såklart, Boden och Sverige är. Tryggheten i Boden har tvärt emot ökat de senaste åren. Lärare ska inte tvingas in i eventuellt farliga situationer eller agera som väktare i klassrummen. Det är ju också en del av politiska gärning att straffa personer till lydnad. I princip oaktat ålder. Så interpellationen följer ju absolut ett nationellt tragiskt mönster. Att ta upp enskilda fall som bevis på ett systemfel är inte ett professionellt sätt att agera politiskt. Tack så mycket för det. Ja, och då har Robert har begärt replik på Conny här. Varsågod Robert. Nej, du trycker på knappen. Så, ja, nu. Tack Conny för att du vill vara uppe och prata om Sverigedemokraternas politik. Jag blir lite förvånad dock då du pratar om att det är en internationell strategi från Sverigedemokraterna. Vi har inte hört talas om den. Dock skulle jag ju då vilja att du kanske far ut och pratar med de elever som finns på skolorna och pratar om den trygghet som finns i skolorna idag. För den finns inte. Den finns inte idag. Så är det. Tyvärr. Du kan prata med de första klassare som finns i den skolan. Eller dess föräldrar som finns i den skolan. Den tryggheten finns inte. Och den tryggheten kommer inte de eleverna känna på väldigt, väldigt många år. Och det är någonting som vi är ansvariga för i den här församlingen. Tack. Tack. Svarsreplik då, varsågod. Tack ordförande. Så är det, säger en sverigedemokrat med barsk röst. Göra sig redo. Tack ordförande, fullmäktige kamrater och presidium. Jag satt där bakom och fylldes av en oerhörd smärta och sorg. Inte kopplat till samtalet som är fört här från parterna. Det har jag den största respekt för det samtliga framfört. Utan därför att jag i 25 år
har suttit i de här situationerna där de här frågorna har diskuterats. Både inom skolan med kollegor men med föräldrarna. Och då ville jag, även om det kan upplevas naivt faktiskt, berätta lite grann omkring vad som hände mig när jag satt där bakom. Jag satt och såg de här barnen, de som har blivit utsatt för mobbning. Ni vet ju själva, det tar ont i oss när vi ser ett barn som står lite utanför på skolan. Och jag vet också när ni ser ensamma barn som går till skolan att man tänker, hur är det här? Alltså det tar ju ont i kroppen på oss. Jag tror inte man behöver bli morfar för att känna den smärtan. Men jag har också suttit med de här barnen som faktiskt åsamkar en del och ganska mycket kopplat till både kamraten och sig själv. Och den smärtan som föräldrarna som sitter och kämpar med de barnen har förmedlat till mig vid köksbord och andra där de inte kommer fram och där de inte orkar varken få stöd eller hjälp eller annat att komma vidare. Den smärtan, den är också värt att fundera på. För sammantaget, det enda som är 100% säkert, åtminstone utifrån mitt sätt att se det, alla föräldrar vill sina barn väl. Tack. Tack för det. Då har vi Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, som har begärt ordet. Tack ordförande, presidie, fullmäktiga ledamöter, åhörare. Jag tänker säga så här, enkelt. Jag tänker inte göra partipolitik av någonting som är så allvarligt som att vi har barn som far illa i skolan. Varje unge som blir slagen eller hotad är ett misslyckande. Och det är 2 misslyckanden. Det är dels ett misslyckande för den som får stå ut för det och sen är det ett misslyckande att man inte har lyckats hjälpa den som utför den här mobbingen att se annorlunda på sina kamrater. Ja, det kan ju statistiken visa. Men varje barn som får stryk, blir mobbad, spottad på, får tillmälen och sånt där. Det är ett barn som far illa. Och det är det vi ska se till att de inte gör. Och sen får vi väl då fundera på vilka verktyg vi ska ha. Vi pratar inte ner skolan här i Boden eller någonting. Vi måste titta på barnen, det är våran framtid. Ska vi låta våran framtid förstöras av att vi inte klarar av att se till att de som är i skolan hamnar i ett funktionellt samhälle? Det tycker jag är viktigt. Och jag tycker också att det är viktigt att vi lyssnar på föräldrarna. Om föräldrarna går ut och säger att mina barn far illa och de kontaktar skolan och säger att mina barn far illa, ja, då ska ju föräldrarna få hjälp. Helt naturligt. Det får inte vara så att en knodd på 7 år inte vill gå till skolan för att man har så ont i magen, för att man har blivit illa hanterad, att man inte har fått hjälp, att det inte är någon som har tröstat en när man har blivit nedsparkad och legat och gråtit. Den skolan vill jag inte ha. Och jag säger inte att det är så i Bodens skolor, men jag säger att det förekommer. Och det räcker med att det förekommer ett fall så är det fel. Det är min principiella uppfattning. Sen kan vi prata om statistik och allting möjligt. Men barnen ska inte fara illa i skolan eller skolplikt. Tack. Tack så mycket för det. Då ser jag att vi har ingen fler på talarlistan. I och med det så är den interpellationsdebatten avslutad. Nu ser jag att klockan är 13:15 ungefär. Och jag vill inte att vi tar nästa interpellation och hamnar i att vi måste bryta den. Så jag föreslår helt enkelt auditoriet att vi tar lunch nu och återsamlas klockan 13:00. Kan vi göra så? Ja.
Klockan är 13.00. Vill ledamöterna inta sina platser så kan vi börja förhandlingarna. Nu hörs inte jag, men micken är på. Hör ni mig nu? Bra. Okej, då är vi inne som sagt var vi har avhandlat 2 interpellationer och nu ska vi ta den tredje. Och det handlar om en interpellation från Anders Pettersson, Bodenalternativet. Om fastigheten Boden 52:6, Medborgarhuset. Men innan vi börjar så ska vi ta ett upprop för vi har fått några som har avvikit här. Yes. Claes Nordmark. Beatrice Öhman. Tobias Sundberg. Ingen Tobias Sundberg. Måste ändå skriva upp där någonstans på lämplig plats. Göran Ahlman fick rösträtt då. Bernt Rugge. Johan Lund. Sara Ligissa. Patrik Gustafsson. Anders Pettersson. Anna Selin. Astrid Sundström Lindström. Margit Hanne, Fredrik Lovag hade gått. Susanne Ström. Kenneth Backgård. Matilda Lundström. Evi Blomdahl. Inger Westman Arvesen. Tommy Kovero. Julina Gustafsson. Johan Selin. Leif Nordström. Japp. Christer Fjällström. Lena Pansare. Håkan Berg. Maria von Schantz. Anna Örling. Maria Wikström Nordmark. Jim Öhman. Mikael Engström. Lena Nilsson. Helge Stålnacke. Egon Palo. Hans Grönberg. Rasmus Joneland. Berit Ekeven. Tobias Nilsson. Leif Pettersson. Lis-Marie Nilsson. Paul Holmgren. Susanne Holmgren. Lennart Synnergren. Katarina Palm. Torbjörn Larsson. Maria Prellwitz. Harry Hannu. Maria Hedmark. Lars Nilsson. Eini Simu. Daniel Rönnbäck. Helena Isaksson. Siad Maglic. Det var alla. Det var alla uppropade. Då är det dags för interpellationen om fastigheten Boden 52:6 Medborgarhuset och då Anders Pettersson, Bodenalternativet, som har skrivit interpellationen. Varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare av olika slag. Vi lämnade in en interpellation vid senaste kommunfullmäktige och den lyder som följer. Den 6 april 2020 tog kommunfullmäktige beslut om att försälja fastigheten Boden 52:6 Medborgarhuset till SBB i Norden AB. Vi godkände samtidigt att ett 25-årigt hyresavtal med 10-årig förlängning tecknades för kommunal förhyrning av lokaler i fastigheten. Inom ramen för avtalet ingick att hyresvärden skulle reinvestera 69 miljoner kronor i fastigheten. I ärendets tjänsteskrivelse framgår det att en mycket viktig aspekt i uppgörelsen var att utveckla Bodens centrum. I skrivelsen anges vidare att uppgörelsen är en viktig i maj 2022, skriver kommunstyrelsens ordförande Claes Nordmark i sitt svar. Syftet med Bodens kommuns uppgörelse med Samhällsbyggnadsbolaget kring Medborgarhuset är att kommunen ska få till ett medborgarhus som ska bli väldigt fint och anpassat efter dagens högre standard för ett medborgarhus. Alltså vad som bodensarna förtjänar så att vi kan ha ett ännu rikare kultur- och föreningsliv i Boden. Det kommer Boden nu att få, vilket kommer att bli ett rejält lyft. I ett ärende vid fullmäktiges möte den 18 december nu förra året, 2023, så framgår det i underlaget till beslut att fastighetsägaren meddelat att det inte är aktuellt med några renoveringar av Medborgarhuset de närmaste 3 åren. Det vill säga att bolaget tidigast 2027 avser att påbörja det man var överens om i april 2020. Och våra frågor till kommunstyrelsens ordförande.
Vad är skälet till att arbeten... Och slutligen, när kan bodensarna förvänta sig det lyft du aviserade i debatten 2022? Det lyft som skulle leda till ett rikare kultur- och föreningsliv. Boden, 11 december, Anders Pettersson genom Boden-alternativet. Tack så mycket för det. Då går ordet till Claes Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande. Ordförande, ledamöter och åhörare. Anders Pettersson, Bodenalternativet, har ställt en interpellation till undertecknad och i interpellationen ställs frågor om Medborgarhusets utveckling. Och jag vill med anledning av interpellationen anföra följande. Det har gått en tid sedan överenskommelsen om Medborgarhuset slöts och mycket har hunnit hända. Avtalet slöts, som Anders Pettersson noterar, i april 2020. I februari 2021 tillkännagavs satsningen på ett stålverk i Svartbyn med allt vad det innebär för kommunens framtida utveckling. I februari 2022 inleddes Rysslands angreppskrig på Ukraina, vilket påverkade hela världsekonomin, som Anders Pettersson hänvisar till. Det innebär att förutom själva lokalfrågan Medborgarhuset finns även en verksamhetsfråga för Medborgarhuset och dessutom ett större sammanhang som rör Bodens centrum, besöksnäringen och föreningslivet. En del i det resonemanget hade redan inletts i mötesplatsutredningen och kommer att beskrivas vidare i den pågående analysen Framtidens föreningsliv. Där diskuteras bland annat möjligheten att erbjuda ett utbud 24/7/365. Jag blev snurrigt på siffrorna. Det är utifrån dessa analyser och dialoger som vi måste kravställa hur våra framtida mötesplatser ska utformas, utrustas och fungera. Till detta ska vi även ta hänsyn till utgångsläget vad gäller fastigheter och anläggningar. Kommunen har av Länsstyrelsen beviljats vissa medel inom ramen för innovativa hållbara samhällsbyggnadsprojekt under 2024. Det arbetet kommer att innehålla flera olika delar som på skilda sätt berör framtida utveckling av det lokala kultur- och föreningslivet och därmed även påverkar förutsättningarna för utveckling av Bodens centrum, ett behov av uppdateringar. Förutom att huset är byggt på 1960-talet, vilket gör att den mer eller mindre standardiserade 50-års rotrenoveringen behövs, finns det också möjligheter att investera i installationer som kan reducera driftskostnaderna. Som en del i förvärvet åtog sig SBB att investera cirka 69 miljoner kronor som förutbestämd kostnad. Dessa kostnader avser främst klimatskal, el, VA, ventilation, tillgänglighetsåtgärder och brandskydd. Utöver de diskuterade fastighetsrenoveringarna tillkommer eventuella egna verksamhetsanpassningar. Upphandlingen av investeringarna bör ske i kommunal regi och därefter överlåtas till hyresvärden för genomförande. Konkurrensverket ifrågasatte hanteringen av fastighetsöverlåtelsen och hyresavtalet. Prövningen tog lång tid och gjorde att både kommunen och hyresvärden avvaktade utfallet som vi fick våren 2023 då kammarrätten avvisade Konkurrensverkets framställan. Vid köpet sattes en grundhyra baserad på försäljningspriset och fastighetsavdelningen i syfte att beskriva framtida funktionella behov som kan ligga till grund för anpassning av lokalerna. När ett resultat av dessa överläggningar finns framme återupptas dialogen med fastighetsägaren. Skälet till att den ursprungliga uppgörelsen inte har påbörjats är framförallt att prövningen av upphandlingsfrågan samt dialog om nyttjanderätten till lokalerna har gjort att kommunen har valt att avvakta med behovsbeskrivningen för att kunna samordna det med samhällsomställningen. Arbetet med att klarlägga framtida anspråk på lokalerna har nu återupptagits. Samtal har återupptagits med SBB kring reinvesteringar och lokalanpassningar och kommer att gå vidare så snart som underlag avseende behovsskrivning finns framme. För närvarande går det inte ur kommunens perspektiv att se någon grund i att hävda avtalsbrott då det inte är omständigheter inom fastighetsägarens kontroll som har varit huvudorsak till förseningarna.
Från den politiska majoritetens sida avser vi att lyfta frågan om finansiering av utvecklingen av Medborgarhuset i kommande budgetarbete. Det är rimligt att utgå från att lokalprogramarbete... Anders Pettersson, Boden-alternativet, varsågod. Då får jag börja med att tacka Claes för svaret. Det var en bra genomgång och vi är nog ganska överens om historiken över vad som har hänt och skett. Sen kan man alltid fundera vad som har varit anledningen till att saker och ting inte har genomförts, att man har startat upp arbetet. Men jag återkommer till det. Jag konstaterar i alla fall att några större underhållsjobb och reinvesteringar, det kan vi nog inte förvänta oss förrän kanske tidigast 2028. Även om det kan vara så att mindre grejer kan tänkas genomföras tidigare. Och det känns ju inte bra. Jag menar, då har det gått 8 år sedan beslutet togs. Och då funderar man lite grann över vilka ingångsvärden fanns det egentligen när man tog det här beslutet. Tänkte man sig att det här investeringsarbetet på en gång? Eller tänkte man annorlunda i det läget? Vi hade ju ingen möjlighet att vara med i detaljdiskussionerna där, men på något sätt så tror jag väl ändå att ambitionen var att det här jobbet skulle komma igång ganska snart efter försäljningen. Men det vore intressant att höra av Claes hur man egentligen resonerade när man förhandlade fram det här med SBB. Claes skriver också att han kommer med olika anledningar till att det hade dragit ut på tiden och det kan man ju förstå att saker och ting kanske inte sker på en gång. Det har jag full förståelse för. Han säger att tillkännagivandet av etableringen av stålverket gjorde att det drog ut på tiden. Det kan jag istället tycka att det borde om något ha varit en drivkraft för att verkligen skynda på det här arbetet för att vi skulle kunna erbjuda nya bodensare ett fint och nytt medborgarhus, ett kulturhus, en mötesplats som skulle göra huset vara i jättestort behov av underhåll. Och det är ju någonting som vi har varit medvetna om under ganska lång tid, att här skulle det ha behövt göra insatser i ett tidigare skede. Det står till och med så här i beslutsunderlaget från 2020. Behovet av renoveringar är till stor del akut vad avser bland annat avlopp, ventilation och el. Redan då sa man att det var akut. Och då känns det ju lite knepigt att vi måste vänta kanske minst 8 år på att börja åtgärda sådana saker. Det är inte bara en lokalfråga, säger Claes, och det är ju jätteviktigt att man har med sig verksamheterna, att både medborgare, företag, samhället i stort är med och lägger en grund för vad det här kulturhuset ska innehålla. Det håller jag absolut med om. Men redan 2020 så fanns det ett väldigt väl framtaget material för hur det här kulturhuset skulle se ut, vad det skulle innehålla, vilka verksamheter man skulle ha där och så vidare. Det står också i den texten att det här materialet är omfattande. Man hade haft medborgardialoger och annat, så att man hade ett ganska bra underlag för att verkligen kunna verkställa det här. Och då känns det ju lite sådär när Claes säger att jo, nu har man återupptagit det här utredningsarbetet. Nu ska man fortsätta och se vad det egentligen är som ska finnas i det här kulturhuset. Ja, tiden rullar iväg. När det gäller affären i sig så var det ju så att den innehöll ju betydligt mer saker än bara medborgarhuset.
Ni som var med kommer ihåg att ärendet i sig, det var, jag vet inte hur många sidor det var med punkter som var beslutssatser. Och det var ju väldigt många delar som hängde ihop med varandra. Så att hela affären omfattades ju av betydligt mycket mer än bara Medborgarhuset. Och det gjorde det ju för oss som lekmän väldigt komplicerat att få ett grepp om vad kommer det här egentligen att handla om och vad omfattar det här. Bland annat var 3, 4, 5 punkter i det beslut vi tog då som omfattade även enen. Kopplat till den uppgörelse man hade gjort även mot Medborgarhuset. Och vad har hänt på enen? Ingenting. Jag vill upplysa interpellanten om att det är fastigheten Medborgarhuset vi debatterar nu. Ja, affären Medborgarhuset. Ja. Nu är fastigheten. Ja. Ja. Med tanke på det som då har hänt och inte hänt i Medborgarhuset och det som inte har hänt på kvarteret Enen, så drar jag slutsatsen att den här affären, det var ett stort misslyckande. Och jag är inte ensam om att dra samma slutsats när det gäller det här. Jag talade för en tid sedan med en person som hade varit på en fastighetsutbildning i Stockholm. Där fastighetsförvaltare av alla slag hade varit samlade. En förbundsjurist hade en utbildning i fastighetsekonomi. Förbundsjuristen lyfte affären, Medborgarhusaffären i Boden, som ett avskräckande exempel på hur man inte skulle göra. Dag som ett avskräckande exempel när man talar med fastighetsmänniskor i Sverige. Jag kan tycka att kommunstyrelsens ordförande idag hade kunnat medge i sitt interpellationssvar att ja, den här affären blev inte så lyckad. Och att den kritik som kom fram i samband med beslutet, den var nog befogad. Ett visst mått av ödmjukhet kan jag tycka att det hade varit lämpligt att få med i det här interpellationssvaret. Med tanke på det som inte har skett. Sen kan man ju alltid fundera, hur ska vi gå vidare med det medborgarhus som vi trots allt har i kommunen. Och min lösning är inte att vi ska köpa tillbaka medborgarhuset. Och det är ju mycket med anledning av den kommunala ekonomin idag. Här måste vi tänka till. Men jag anser att alla goda krafter på något sätt måste samlas för att vi verkligen ska komma framåt i det här. För att vi ska få det här kulturhuset, den här mötesplatsen som vi egentligen skulle ha haft för flera år sedan. Men det är läge att verkligen samla oss kring att komma någon vart med den här frågan. Tack så mycket för det. Då går ordet till Claes Normark. Varsågod Claes. Replik. Tack så mycket ordförande. Jag tycker det är lite tråkigt att lyssna på ett debattinlägg som är fullt av misstänkliggöranden, som att det jag sagt i svaret inte egentligen stämmer, att det är någonting annat som egentligen ligger bakom, och Anders återkommer till det hela tiden. Hur tänkte man? Hur gjorde man egentligen? Jag tycker att det är en lite otrevlig debattteknik, för jag hoppas att ingen som har läst svaret tycker att det är någon form av osanning i det. Jag tycker att jag var så öppen som jag kunde vara tillsammans med olika förvaltningar, tillsammans med tjänsten i svaret. Så jag tycker det är tråkigt debatttonläge att antyda sådana saker. Sen också frågade Anders hur förhandlingarna egentligen gick till. Jag förhandlar inte, jag är förtroendevald. Förtroendevalda förhandlar inte om affärskontrakt. Det gör tjänstepersonerna. Det tänker jag en liten sakupplysning. Skulle vi från den politiska majoriteten helst ha haft Medborgarhuset renoverat och klart idag eller igår? Absolut. Men ibland händer det saker som man inte har kontroll över. Vi gör det bästa vi kan, förvaltningen det bästa de kan, för att det ska bli klart så snart som det bara går.
Jag vill också passa på att nämna att målet självklart ligger fast om att kommunen ska få till ett medborgarhus som ska bli väldigt fint anpassat efter dagens högre standard för ett medborgarhus. Alltså som bodensarna förtjänar, så att vi kan ha ett än rikare kultur- och föreningsliv i Boden. Och det finns ju en väldigt bra grund att bygga på. Med en av norra Sveriges mest mångsidiga scener. Men vi kan inte bara fräscha upp huset så att det blir som det var nytt på 60-talet, utan det måste ta sikte på kommande decennier. Och för det så krävs en omfattande dialog och prioritering så att vi skapar en mötesplats inte bara för dagens bodensare utan också för morgondagens. Och vi och den politiska majoriteten, vi ser framför oss inte bara en plats för konsumtion av kultur utan också av produktion och medskapen och idéutbyte. Men det är viktigt också att kulturliv, föreningar och studieförbund med flera får vara med och lägga sin syn på detta. Och kommunens roll blir sedan då att skapa arenor som ska fyllas med aktiviteter och idéer. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Då ett replik. Vi sparar över Anders. Ja, varsågod Anders Pettersson. Den alternativet. Tack ordförande. Jo, visst är det väl så. Jag förstår att Claes och politiken deltog väl inte i förhandlingarna. Det är naturligtvis tjänsten som genomför de grejerna. Men det jag konstaterar det är ju det att beslutet togs i april 2020. 2 månader senare tog kommunfullmäktige beslut om att utöka driftramarna för både kultur- och fritidsförvaltningen och tekniska förvaltningen just med anledning av att man verkligen hade som ambition att det här arbetet skulle påbörjas samma år. Därför att ramarna skulle utökas i den takt som man hade resonerat om i de förhandlingar man hade haft. Under vilka år de här ombyggnationerna och reinvesteringarna skulle genomföras. Och det beslutet det omfattade åren 21, 22, 23, 24. Så att visst var det väl så att politiken kände till hur de bitarna skulle bedrivas och genomföras. Det är nog ingen tvekan om det. Sen när det gäller då Claes beskriver att nu ska man jobba fram framtidens kulturhus. Det är en bra ambition, det är ingen tvekan om det. Men jag tror ju att den ambitionen fanns även 2020. Det var ett gediget arbete man hade lagt ner på vad man ville med medborgarhuset. Vilka verksamheter man ville ha in där och hur den här lokalen skulle nyttjas. Du talar om att mer eller mindre om att det beslutet låg nästan till grund för att återställa ett medborgarhus av 60 års karaktär. Så var det inte. Man hade ett bra underlag 2020. Tack. Tack så mycket för det. Du får begära ordet. Då har vi Rasmus. Så använder du härskarteknik där du påstår att Anders har någon form av härskarteknik i sin debatt. Och sen gör du likadant själv. Det som för mig som Boden medborgare blir ändå lite funderingar. Och det är ju det att nu med H2Os byggandet så försöker vi då se till att allt fungerar runt kring det. Samtidigt så har alla nämnder sparkrav och kommer få nya sparkrav. Och samtidigt pratar du väldigt fint, vilket jag också kan prata fint, alltså önskningar om hur ett medborgarhus ska vara för alla, åt alla. Men de kommer ju att sluka pengar. Och då tror jag lite mer på Anders tanke, om jag förstår honom rätt. Att öppna famnen och vi tillsammans hjälps åt i den här tråkiga affären med det som har hänt med SSAB. Nej, med köparen av Folkets hus. Jag tror vi... Nej, det är bra.
Tack ordförande. Ja, jag tänker inte göra något längre utlägg utan jag tänker egentligen bara fråga kommunstyrelsens ordförande om kommunstyrelsens ordförande inte anser att Samhällsbyggnadsbolaget har gjort sig skyldigt till avtalsbrott. Vem eller vilka är det då som är ansvariga för Samhällsbyggnadsbolagets val att inte genomföra de utlovade satsningarna? Tack. Tack för det. Och då går ordet till Claes Nordmark. Varsågod. Tack så mycket ordförande. Jag blir lite fundersam när Rasmus säger att jag använder härskarteknik. Jag undrar vilken härskarteknik då? Jag sa att i Anders inlägg så var det misstänkliggörande mot mig när Anders säger hur tänkte man? Det känns som. Det är att misstänkliggöra någon. Att jag frågar, att jag är uppmärksam på det är inte en härskarteknik. Så jag tycker att det var ett underligt inlägg. Jag upplevde ett sätt att ge mig någon sorts verbal örfil. Jag vet inte riktigt vad jag ska... Jag som KSO, rollen som KSO, den funktionen är inte en funktion på en kommun som avgör om det är ett avtalsbrott inte har skett i ett avtal med kommunen och extern part. Det är kommunens jurister och duktiga tjänstepersoner. Så det är inte jag som gör det från första början. Jag är inte en person som är si och så som jag själv vill, utan det kör förvaltningen. Och också som jag sa i mitt svar, så tycker står lite tydligt utskrivet också, så är då den juridiska bedömningen, inte gjord av mig utan av kommunen, att det för närvarande inte går att se någon grund att hävda avtalsbrott då det inte är omständighet inom fastighetsägarens kontroll som huvudorsak till förseningarna. Så jag upprepar det svaret igen. Det är en kommunens juridiska bedömning. Tack. Tack så mycket för det. Då var det replik på det anförandet som Conny ville ha. Varsågod Conny. Ja. Tack ordförande. Jag märker att jag inte fick riktigt något svar på vem som bär ansvaret. Men jag kan ju bara för att knyta an till det Rasmus sa nämna de 7 härskare. Objektifiering och våld och hot om våld. Så att jag vet inte om misstänkliggörande heter. Tack. Claes ville ha en replik. Varsågod. Tack så mycket ordförande. Jag blir bara fundersam. Jag minns inte att jag sagt att Anders Pettersson använt en härskarteknik mot mig. Det minns jag inte att jag sagt. Och då undrar jag i så fall vilken härskarteknik du räknade upp var som jag använde i så fall. När jag blev anklagad av Vänsterpartiet för att använda härskartekniker. Vilken av dem var jag använde mig av? Tack. Då har Anders Pettersson begärt ordet. Låt oss nu avsluta den tråkiga delen. Varsågod Anders. Tack ordförande. Jo, vi kan avsluta den tråkiga delen. Och jag säger till Claes, jag tycker det är synd om du uppfattade mig som misstänkliggörande på något sätt. Jag ställde ett antal följdfrågor utifrån de svar som hade kommit. Och om du uppfattade det som att jag misstänkliggjorde dig som person eller majoriteten, då ber jag om ursäkt för det. Hoppas du tar emot den ursäkten. Sen är det väl så i våra debatter att vi har väl en del att fundera över var och en i hur vi uttrycker oss. Så kan det vara. Conny var inne på det här med avtalsbrott. Och jag tänker så här, alltså affären beslutades innan några större grejer kommer att genomföras där borta. Det är alltså 1/3 av den avtalstid som vi då tecknade. Och då tycker jag absolut att Connys funderingar är befogade. När går då gränsen för att man kan hävda avtalsbrott? Om 1/3 av avtalstiden snart har förelöpt. Sen är det ju så att vi vet ju inte med säkerhet att man kommer igång 2028 heller. Och där är det ju också intressant att veta vad kommunstyrelsens ordförande idag tänker om tidpunkten för när man kan verkligen komma igång med det här. I svaret så är Claes inne på att 2027 ska man då ta fram det här underlaget för utformningen och den verksamhet som ska vara där. Men är vi hyfsat säkra på att man kommer igång 2028? Kommer de ombyggnationerna att ta
motsvarande 4 år som man tänkte sig 2020 när man tog beslutet. Då har vi inget färdigt medborgarhus förrän 2032 i så fall. Om det är de tidsperioderna, de tidshorisonterna vi funderar över innan vi verkligen har ett komplett, ändamålsenligt, modernt kultur- och medborgarhus. Det hade varit intressant att veta hur Claes och majoriteten resonerar när det gäller de bitarna. Är det 2032 vi ska sikta in oss på innan vi har ett färdigt kulturhus? Tack. Tack för det. Då är det Egon Pahl och Moderaterna som har gjort ordet. Varsågod Egon. Ordförande, ledamöter, åhörare, lyssnare och alla andra intressenter. Jag tänker vara väldigt kort. Den här SBB-affären är väl inte kommunens kanske mest lysande. Men jag ska inte lägga skuld på den. Varför det har blivit som det har blivit. Men så är det i alla fall. Enligt min tolkning. Men inte desto mindre så sitter vi där vi sitter. Och det måste vi hantera situationen. Tyvärr tycker jag att vi allt för ofta hamnar i en diskussion, i en vinna-förlora diskussion i fullmäktige. Ja, vi sitter ju alla här, 49 ledamöter, har alla samma ansvar i stort sett. Och jag vill ju bara säga att vi försöker att slå våra kloka huvuden ihop och gör tillsammans så gott vi kan av den situation vi befinner oss i. För den situationen vi befinner oss i, det är inte så jäkla mycket att göra åt. Men det är allas vårt ansvar att hjälpa till, försöka få det här så jäkla bra som det någonsin går. Något mer hade jag inte tänkt säga. Tack för ordet. Tack för det. Då hade vi Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, som Motstrategi lägga skulden på härskaren, vilket jag gjorde. Tack så mycket. Okej. Claes Nordmark begärde replik på dig. Conny, varsågod Claes. Tack så mycket. Först tack Anders för ursäkten. Jag tar självklart emot den och jag uppskattar följdfrågor. Och det jag vände emot var när man använder ord som att det känns som att hur tänkte man att det kan vara antydande i sig att det finns någonting där bortom det jag sagt som inte var sanningen. Och jag förstår inte riktigt Conny hur det uppmärksammat av mig kan vara en härskarteknik och påföra skuld och skam när jag försöker istället få en debatt som är lite mer rak på sak och inte innehåller antydningar. Så jag delar inte uppfattning Conny att jag påfört skuld och skam på någon. Tack. Tack för det. Och Conny har då begärt replik förstår jag. Varsågod. Tack så mycket ordförande. Ja, det är ju sällan så att härskaren håller med om att man utför en härskarteknik. Tack. Ja. Ja. Claes Nordmark begärt replik på din. En svarsreplik, inte försvarsreplik. Svarsreplik. Den sa du. Ja, jag tycker att nivån börjar bli låg här nu. Jag vet inte Conny. Nu avslutar vi den debatten. Och nu har Anders Pettersson begärt ordet. Varsågod Anders. Tack ordförande. Jo, jag ska inte spä på den debatten. Men jag skulle gärna vilja ha ett svar från Claes ändå om hur de här framtidsutsikterna ser ut. Är det 2032 vi har att sikta in oss på? Eller hur tänker man i kommunledningen idag? Varsågod. Replik. Claes Nordmark. Tack så mycket. Först och allt så ska jag säga, jag glömde att säga tack så mycket Egon. Jag håller helt med. Jag tycker det är ett konstruktivt förhållningssätt. Och det gäller tror jag många frågor om kommunpolitiken. Att ibland ska det vara bra att man tillsammans hittar hur ska vi nå framåt så bra som möjligt. Jag tycker det var ett väldigt klokt inlägg av dig. Anders ber nu mig nu egentligen att spekulera i något som jag inte vill spekulera kring. Så när medborgarhuset är klart, det vet jag inte. Och det jag hoppas kommer visa sig också med arbete som pågår. Och det framgick i svaret. Men att Ja, jag lämnar den debatten därhän eftersom att vi uppenbarligen har olika åsikter. Däremot så vill jag fortfarande veta vem eller vilka är det då som är ansvariga för Samhällsbyggnadsbolagets val att inte göra de utlovade satsningarna.
Vi har fortfarande inte fått någon organisation eller person eller företag eller kommunledningen själv eller någon som har gett något svar på det. Tack. Ja, tack för det. Och på det har då Claes Normark begärt replik. Varsågod. Tack ordförande. Jag börjar känna mig lite som en papegoja här nu, för jag ska återupprepa det jag har sagt. Så här, det är juridisk för kommunen att det inte har skett något avtalsbrott. Om det inte finns något brott, då finns det heller inte någon som är ansvarig för det. Jag kan inte uttrycka mig nu, tror jag tydligen, än jag gör så. Det gjorde också mitt första ursprungliga svar. Tack. Tack. Conny, varsågod. Svarsreplik. Jag vet inte, ordförande, om jag inte blir hörd eller vad det är som är problemet. Men jag frågar ju som sagt. Jag upprepar, jag tycker att jag i hela interpellationssvaret gick igenom väldigt mycket de omständigheter som har gjort att det här har tagit sin tid. Ibland har vi covid, vi har ett krig, vi har mycket annat. Så att jag tycker att jag är väldigt tydlig i hela interpellationssvaret med att det är många omständigheter som gjort att det blir förseningar. Dock ingen som förleder till att det ska begått något avtalsbrott. Och Conny, jag hör vad du säger, men jag tänker att läs interpellationssvaret. Det har ett resonerande text om vad som har hänt. Det går inte att utpeka en enskild person, en enskild faktor. Det är många faktorer som har gjort att det blir förseningar. Och än en gång, vi i majoriteten har haft det här klart i förrgår såklart med huset som det skulle bli. Och vi kommer jobba med det förhoppningsvis tillsammans med alla i politiken och alla tjänster. För jag tror inte det finns någon modernse som inte vill att det ska vara klart så snart som möjligt. Så det är vårt mål. Tack. Tack så mycket för det. Då är denna interpellationsdebatt avslutad. Och då går vi in på dagordningen och då har vi ärende 8 som handlar om revidering av riktlinjer för ekonomistyrning. Och här är det då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige fastställer reviderade riktlinjer för ekonomistyrning som omfattar ny hantering av över- och underskottsfond. Så, nu hörs det kanske. Ja. Dagens regelverk för hantering av över- och underskott på driften infördes från räkenskapsåret 2012. KF beslut 2012-05-21, paragraf 51. Syftet var att få ett långsiktigt ekonomiskt ansvarstagande samt möjlighet till utjämning av de ekonomiska resultaten mellan olika år och därigenom kunna fördela resultatvariationer över åren. Nuvarande regelverk anger att ackumulerade överskott som överstiger 4% av nästa års ram i strategisk plan utgår och ackumulerad underskott som överstiger 4 år inarbetas inom 3 år. I det reviderade förslaget till regelverk görs en ändring till 2% av nästa års ram i strategiska plan, vilket halverar summan för återställandet och nämnderna och styrelserna kommer åt avvikelserna i ett tidigare skede. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Kan vi driftram enligt nedanstående förslag från och med 2024-01-01. Och här är det då så att socialnämnden får 406 000 och KS ett minus på 406 000. Varsågod. Kommunstyrelsen beslöt 2023-00473 att omfördela befintliga driftramar med anledning av driftsäkringen av trygghets- och säkerhetscentralen från 2023-07-01. I samband med att ramarna omfördelades överfördes även ansvaret för larm och tjänster till trygghets- och säkerhetscentralen. En del av ramen som omfördelas mellan socialtjänsten och KS innefattar kostnader för nattkameror. Den verksamheten har inte övertagits av trygghets- och säkerhetscentralen utan hanteras fortfarande inom socialtjänsten. Därav föreslås den del av ramen återföras till socialtjänsten. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Varsågod. Göran Ahlman har begärt ordet. Varsågod. Moderaterna. Göran, nej. Bara. Du återkommer.
Jag finner att vi har ingen fler på talarlistan. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då är vi inne på ärende 10 på vår dagordning och det handlar om socialnämnden med begäran om extra budgettillskott för kostnadsökning som står utanför socialnämndens kontroll och inte täcks av demografimodellens tillskott. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige utökar socialnämndens driftsram med 18,4 miljoner från 2024 och framåt för att hantera volymökningar kopplat till demografin. Och att tillskottet anvisas ur resultatet och erhålls via tilläggsanslag 2024. Från 2025 och framåt räknas tillskottet in i strategisk plan 2025 till 2027. Och punkten 2 att fullmäktige ger socialnämnden i uppdrag att i budgetförutsättningarna för 2025 till 2027 redovisa de tidsmässiga effekterna av det pågående arbetet med att sänka nettokostnadsavvikelsen för att i samband med beslut om strategisk plan 2025 till 2027 ta ställning till ett eventuellt tillfälligt tillskott som sedan trappas ned i takt med att effekterna av 147 beslutat att hos kommunfullmäktige begära ett extra budgettillskott om 18,4 miljoner kronor för kostnadsökningar som står utanför nämndens kontroll och som inte täcks av demografitillskott. Detta för att nämnden ska uppnå en ekonomi i balans. Man hänvisar till att stigande inflation påverkat hyresnivåerna på externt inhyrda lokaler kraftigt och därutöver har kostnader för avtal med externa utförare inom äldreboende ökat med cirka 1,8 miljoner kronor. Socialnämndens budgetunderskott har ökat från 29 miljoner kronor 2022 till 58,7 miljoner kronor enligt preliminärt bokslut för 2023. Underskottet har försämrats kraftigt i förhållande till oktoberprognosen där bedömningen var 31,3 miljoner. En sån förklaring är att Socialstyrelsen sent under året ändrat villkoren för några av statsbidragen så att 13,6 miljoner kronor ska intäktsredovisas år 2024 istället för 2023. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Då har Maria från Schranz begärt ordet, därefter Göran Ahlman. Du kan göra det redo. Jo, jag tänker så här att Moderaterna yrkar avslag på detta. Nämnden måste vidta åtgärder för att få ekonomin i balans. Och det har vi fått protokollfört från Moderaternas sida. Men det har inte hänt så mycket förrän nu. Nu har socialnämnden tagit ett ansvar att titta över kostnaderna och vi har 2 ärenden framöver här som kommer alldeles strax som visar att man har inte gjort några höjningar på avgiftsnivåer när det gäller hemtjänst och hjälp, vård och omsorg och hjälp i hemmet. Det kanske vore på plats att skjuta upp det här beslutet fram till dess att socialnämnden har gått igenom hela sin verksamhet och gjort en djupgående analys av var kostnader måste förändras för att få ekonomin i balans. Och därefter skulle man kunna äska om mer medel till nämnden. Nämnden har ju ett ansvar för socialtjänstens arbete. Så att jag är väldigt glad att man har tagit det här på allvar nu och börjar jobba med ganska drastiska åtgärder. Jag kommer inte ihåg orden, Beatrice, du får hjälpa mig här faktiskt, som står utanför ens eget arbetsområde så att säga. Man kommer att hjälpa varandra på ett mycket mer och ett bättre sätt än vad man har gjort tidigare. Det har varit ganska rigidt som jag har förstått det. Undersköterskorna gör en sak, sjuksköterskorna gör en sak och annan personal gör ytterligare en sak. Och det mest naturliga är att man hjälps ju åt för att det ska fungera på avdelningen, för att brukarna ska få den bästa möjliga service och hjälp som de kan få. Och det kommer man att ta itu med nu. Och det kommer att medföra väldigt stora kostnadsbesparingar. Man kommer också att titta över
förhoppningsvis med årliga uppföljningar av kostnader för brukare som använder sig av socialtjänstens tjänster. Och det kommer ju också att reducera kostnaderna. Ett uppdrag till som socialnämnden har att jobba med, det är att tillse att det inte är så många färdigvårdade patienter som blir kvar på sjukhuset, för det är en fruktansvärd kostnad, dygnskostnad. Det är väl nästan uppe i 10 000 per dygn om de blir kvar på sjukhuset. Och där måste vi vidta åtgärder så att vi slipper betala den avgiften. Den känns ganska onödig. Så av den anledningen så yrkar vi moderater avslag på det här förslaget och önskar att man skjuter det framåt i tiden helt enkelt när man har gjort en genomlysning. Tack så mycket för det. Ja, det är Göran Ahlman begärt ordet. Varsågod, moderat. Ja, jag ska komplettera Maria lite grann där. Ordförande, presidiet, ledamöter och åhörare. Ja, vi moderater yrkar alltså avslag på detta. Vi tror inte att detta förslag löser socialnämndens ekonomi. En genomgång av ekonomin måste göras grundligt för att få ekonomin i balans, som vi har hört. Flera år av underskott ska inte döljas av extra anslag, anser vi moderater. Tack! Tack så mycket för det. Då har Beatrice Öhman begärt ordet, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket ordförande, kommunfullmäktige, ledamöter, alla på sociala medier, åhörare, press. Jag tänkte säga tack så mycket särskilt till Maria von Schantz som representerar Moderaterna som gruppledare i vår nämnd. Vi har haft en jättebra tradition i det här kommunfullmäktige av att ha otroligt duktiga, insatta, engagerade politiker från bägge sidorna som befinner sig i socialnämnden. Vi är inte alltid av samma uppfattning, men vi tar alla frågorna precis lika mycket på allvar. Nu känner jag mig väldigt trygg och känner att jag kan ta all den tid jag behöver i förresten den här stolen som är riktigt. Jag rekommenderar den där höjden, den funkar jättebra. Ekonomikontoret har rekommenderat kommunstyrelsen att tillstyrka äskandet från socialnämnden och beskriva också förtjänstfullt varför ekonomikontoret tycker så. Och därför yrkade kommunstyrelsen bifall till det och skickade ärendet vidare till kommunfullmäktige. På kommunstyrelsen kan jag tycka att ja, socialnämnden beskrivs, nu är vederbörande inte här, så kanske ska vi ta oss den debatten när vi är tillsammans i samma sammanträde. Där socialnämnden beskrivs som nästan ansvarslöst eller åtminstone nonchalant, så att vi egentligen inte verkligen bryr oss. Därför känner jag att det är väldigt viktigt att nu måla den här bakgrunden av vad det är som egentligen pågår. Så att alla förstår vad det är vi pratar om. Sen kan man ha olika uppfattningar om det. Så här, vad krävs för att möta de här utmaningarna och säkra välfärdens verksamheter de närmaste åren? Kommuner och regioner har gått från 2000-talets starkaste resultat till det svagaste på bara 2 år. Hög inflation, prisökningar, pensionsavsättningar medför att 48 av 290 kommuner och 17 av 21 regioner budgeterade med underskott 2023. Det samlade underskottet ska landa då, det kommer ju från maj 2023, skulle landa på 6 miljarder kronor i Sverige. Den ekonomiska prognosen för 2024 är dessutom ännu tuffare, då det samlade underskottet beräknas uppgå till 28 miljarder i Sverige. De stora underskotten gör att risken för nedskärningar är uppenbar. Samtidigt är personalbristen hela tiden närvarande. Praktiskt taget alla regioner och de flesta kommunerna saknar sjuksköterskor, lärare, undersköterskor, förskolelärare, för att nämna några yrkesgrupper.
Kompetensbristen är något som påverkar hela arbetsmarknaden där staten och näringslivet också är i skriande behov. Att vår äldreomsorg under 2022 hade en nettokostnadsavvikelse på 24,4% och att det har varit så under ett antal år. Vad betyder det egentligen? Riksgenomsnittet för kostnaderna för äldreomsorg var 11 691 kronor per invånare per år under 2022. Det vill säga 975 kronor per kommuninvånare per månad. I Boden var det 1515 kronor per månad per invånare. Det vill säga att vår kommunkassa bidrog med 540 kronor per invånare per månad mer till vår äldreomsorg än riksgenomsnittet. Det finns många som tycker att det är på sin plats att använda kommunens medel för just äldreomsorgen. I Boden är nu mer än 7000 personer över 65, varav över 2000 personer över 80. Dessa kommer att närma sig 3000, alltså de över 80, inom de närmaste 7 åren till 2030 blir det då. Redan nu är alltså mer än 25% av alla bodensare 65 och äldre. Problemet för detta i slutet av 2014. I slutet av 2015 var resultatet nästan 11 miljoner plus efter en drakonisk handlingsplan. 2016 hade socialnämnden ett överskott på 37 miljoner. 2017 var resultatet minus 3,2, alltså 0,4% avvikelse. På kommunstyrelsen hade det nämnts att socialnämnden hade haft ett minus i 12-15 år. Det var därför att jag kände att jag måste gå tillbaka till siffrorna. 2018 hände det någonting. Och den tiden minns jag väl. Det nya korttidsboendet fick endast delvis ersättning av kommunfullmäktige därför att nämnden tidigare hade haft ett överskott som då skulle finansiera utökningen under en period innan budgeten skulle höjas. Men det dåvarande kommunfullmäktige var rörande överens om att många fler korttidsplatser och äldreboendeplatser behövdes så att förvaltningens levererade behovsanalys på 90 platser toppades till 126 platser av kommunfullmäktige, dock utan medföljande finansiering, inte minst på grund av yrkanden också från moderat särskilt kommunalt boende för att omhänderta KF-beslutet. Drygt ett år senare kom covid. Det är också märkligt hur fort många verkar ha glömt att här skriver jag socialförvaltningarna, men jag kom idag på det att kom ihåg vad det berättades i morse om hur fort det gick när man plötsligt inte kunde ha SM-veckan. När vi nu pratar om vad är det som hände 2020 eftersom man gjorde inte det man hade lovat. Jo, man låste alla dörrar och kastade bort nyckeln och plockade upp nycklarna igen 2 år senare. Så var det. Covid kom 2020 och sen stannade världen till 2022. Så det är konstigt att de flesta verkar ha glömt att socialförvaltningar i hela Sverige hamnade i en fullständigt kaotisk situation som de fick hantera tills samhället successivt började att öppnas igen 2 år senare efter många applåder för de som faktiskt hade jobbat. Även då uppstod massiva merkostnader som dels ersattes av staten, dels inte. Socialnämnden har inte fått någon anmärkning av revisionen sedan 2015 om jag minns rätt. Men tydliga påpekanden av att den ekonomiska situationen är mer än ansträngd. Det externa uppdraget, som Maria också nämnde, för att komma till bukt med nettokostnadsavvikelsen i äldreomsorgen återrapporterades på socialnämnden den 13 februari, men det gavs ju naturligtvis mycket tidigare. Det dök ju inte bara upp i februari. Och kommer att utmynna i en hel del av förbättringsförslag. Utredningen visar att det kräver ett uthålligt, ihärdigt, långsiktigt arbete på många fronter samt att det är omöjligt att klara av allting samtidigt. Den visar att även de kommuner som i utredningen nämns som goda exempel har antingen stora underskott eller de har istället en finansierad nettokostnadsavvikelse. Ingen har en trollformel
att leverera. Men många saker att lära sig från varandra, vilket till exempel alla socialnämnder och förvaltningar i Norrbotten gör via sina respektive nätverk. Men utan reella tillskott från statskassan kommer det att fortsätta vara exakt. Alltså pandemin och inflationen, den har påverkat vårt samhälle oerhört mycket och det har tagit lång tid att komma tillbaka. Inflationen gör att det är dyrt för alla. Det är dyrt för privatpersoner, det är dyrt för kommuner, det är dyrt för regioner, det är dyrt för staten. Alla får betala mer pengar på grund av kostnadsökningen. Men det innebär ju inte att man bara kan skjuta till medel för att saker och ting blir dyrare. Det innebär ju att man måste hantera sin ekonomi mer varsamt. Det är precis som en privatekonomi. Har du inte pengar, du måste anpassa dig till dina utgifter. Och det är så socialnämnden också måste göra. Vi har en kostnadsavvikelse som är oerhört hög inom äldreomsorgen. Och nu kommer att vidtas åtgärder för att få ner kostnaderna. Men det får inte ta hur lång tid som helst för att vi lever på skattebetalarnas medel och vi måste visa respekt att vi gör rätt för de medel som vi tar in via skatten från våra kommuninvånare. Det som också är häpnadsväckande egentligen, det är att kommunstyrelsen som har uppsiktsplikt över nämnder utökad om ett tillskott under den tiden som du behöver. Och jag tänkte säga så här, nu bara 2 år efter covid befinner vi oss i en allt mer problematisk situation. Jag funderade på det gärna, men vad är det som händer om vi till exempel inte skulle få det tillskottet? Också våra systerkommuner förresten som också har nettokostnadsavvikelse, som också dels har stora underskott. Alla våra äldreboendeplatser är fyllda och det finns en lång kö. Samtidigt som det är fullständigt tydligt att vår äldreomsorg kostar betydligt mer än den borde i jämförelse med andra kommuner. Utan att den goda kvaliteten, eftersom det står också i kollada, har blivit ännu bättre. Så vad är lösningen? Stänga platser, det har vi försökt. Sänka kvaliteten, knappast. Avskeda 200 undersköterskor. Eller som det nu föreslås, inte få någon ersättning för tokhöjda hyror. Den här debatten kan lätt spåra ut om vi tillåter den det. Men vi kan i alla fall vara eniga om att kompetensförsörjningskrisen är ett faktum och att kostnadsexplosionen kommer som en ytterligare nivå i en redan komplex situation. Sen en liten eftertanke är det att jag vet att man vid ett tidigare tillfälle också hade tyckt att tillitsstyrning inte kan tillämpas i socialnämnden och att den därför måste komma med månadsredovisningar om all ekonomi i socialförvaltningen vid varje nämndsammanträde för att sedan redovisa det till kommunstyrelsen, vilket under det pågående arbetsmiljöarbete har nämnts som en av de mest betungande faktorerna eftersom man har tillbringat väldigt mycket tid till att redovisa som man egentligen borde ha använt på att ta hand om våra brukare. Tillstyrka. Ja, tack så mycket för det. Då är vi inne på talarlistan. Conny Sundqvist har begärt ordet. Varsågod Conny. Tack ordförande. Ja, den är. Hörs jag nu? Ja, vad bra. Tack ordförande. För Vänsterpartiet framstår det mer och mer troligt att socialnämndens budget inte var korrekt avvägd från första början. Därför kommer vi att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Med det sagt så förväntar vi oss en klar förbättring när det gäller att hålla sig till budget. Budgeten ska inte vara 58 miljoner. Tack ordförande. Tack så mycket för det. Då, Anders Pettersson. Varsågod. Tack ordförande.
När man pratar om sådana här saker så är det väldigt lätt att man hamnar i det här att man pratar om nettokostnadsavvikelser och ekonomi i balans och kronor och ören och funderar inte särskilt mycket på innehållet i verksamheten. Det som är det primära egentligen. Och det är klart, det är enkelt att titta på siffror och jämföra hur ser det ut i våran kommun och hur ser det ut i en annan kommun och se något slags snitt i landet och sådär. Det är betydligt enklare än att utvärdera vad har vi för innehåll i verksamheten. Nu vet vi, precis som Bea nämner, att vi har ett bra betyg av nyttjarna av äldreomsorgen. Vi får ju höga betyg där. Vi har ett bra innehåll. Och på något sätt så kan jag tycka att det är någonting som vi måste vara stolta över. Samtidigt som vi naturligtvis ska bedriva den här verksamheten så effektivt som möjligt. Så att inte några onödiga skattekronor används på ett tokigt eller felaktigt sätt. Nu vet vi att socialnämnden har börjat titta på egentligen ganska drastiska förändringar som man kan känna en viss oro inför. Vad kommer egentligen att hända i verksamheten och hur kommer det att påverka innehållet? Och jag kan tycka att det är viktigt att man nu verkligen jobbar fram handlingsplaner, titta på sånt som man kan göra på ett bättre sätt och kanske utnyttja, eller inte utnyttja utan nyttja personalen på ett klokare sätt än vad man kanske har gjort tidigare. Men i vårt sätt att se på det här så anser vi att här måste nu nämnden och förvaltningarna få lite arbetsro och ta fram de här sakerna. Och därför så tycker vi att det är självklart att vi ska bifalla det förslag som ligger från kommunstyrelsen idag. Vi påverkar hur mycket pengar saker och ting kostar i våra verksamheter idag. Som har hängt med under väldigt lång tid. Och dessutom har vi haft, som Beatrice säger, pandemi och andra saker som har påverkat saker och ting på ett negativt sätt. Inte bara i Boden utan över hela landet. I slutet på förra veckan var det ett inslag i någon av nyhetssändningarna där man målade upp just den här bilden över hur det såg ut i äldreomsorgen idag. Den professorn, han uttalade sig på ett sätt så att man blir nästan lite mörkrädd över vad det är vi kan förvänta oss framöver. Vad kommer vi att ha för en äldreomsorg inom en kanske snar framtid? Självklart ställer jag upp på precis samma tankar som Beatrice säger, att här måste ju staten på ett mer omfattande och ingående sätt stötta upp de här kommunala verksamheterna när det gäller att säkerställa välfärden. Socialnämnden måste hantera sin ekonomi varsamt. Och det gäller ju egentligen alla kommunala verksamheter. Vi ska hantera ekonomin varsamt. Vi ska utföra våra uppdrag på ett kostnadseffektivt och bra sätt. Det gäller ju överallt. Det som är specifikt när det gäller socialnämnden, det är ju att den allra största och tyngsta posten, det är människor. Det är personal. Och då ställer jag mig den frågan till Maria och till Moderaterna. Handlar det om att säga upp personal? Att avveckla personal? Är det som är ambitionen ifrån Moderaternas tankar? Jag kommer inte ifrån det eftersom jag vet att just personalkostnader är de stora tunga bitarna. Med det yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack så mycket för det. Då har vi nästa på talarlistan. Det är Patrik Gustafsson, Socialdemokraterna. Varsågod Patrik. Och sen har vi Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna. Så kan gärna göra er beredda här fram. Ja, ordförande, presidie och ledamöter och åhörare.
Jag vill härmed yrka bifall till begäran om ett extra budgettillskott för kostnadsökningar för att kunna ge socialnämnden ett lite rättvisare villkor för att kunna uppnå en budget i balans. Tack för det. Då har vi Lars-Åke, varsågod, Sverigedemokraterna, Lars-Åke Wikström. Tack ordförande, ledamöter och åhörare i alla dess slag. Jag börjar med att yrka bifall till liggande förslag så att jag inte glömmer bort det. I den strategiska planen 2024-26 så yrkade vi då på att det inte skulle tas några pengar att föras tillbaka, alltså återbetalningskravet om vi säger så att alla förstår, på socialnämnden skulle gå till kommunen. Vi tyckte man skulle ta bort det. Och anledningen det är att det känns som på något sätt att vi har ett litet systemfel. Och jag säger inte att det känns, säger jag. Och det kan ju inte vara så att vi ska starta upp verksamhet varje år och redan månad 1 säga budgeten kommer inte att gå ihop. Det är ju konstigt. Och då är det en verksamhet som i mångt och mycket är lagstyrd. Alltså vi kan inte krypa ur den här verksamheten, utan den här verksamheten måste genomföras. Det är lag, det är försörjningsstöd, det är alla de här olika delarna som en kommun är skyldig att erbjuda en medborgare. Och utifrån det så måste man väl börja fundera på om man ska se över nämndens budget i botten från början och se till att man kommer i balans när man startar året. Det finns ett fruktansvärt tråkigt arbete men som man kan använda. Det är en nollbasbudgetering som man kan lägga in alltså och jobba igenom från början så man ser vilka kostnader som man inte kan undvika. Och utifrån det så kan man då se vilka förändringskostnader eller vilka påverkanskostnader, vilka rörliga delar man har. Men jag är helt övertygad om att den här nämnden och förvaltningen gör sitt allra bästa för att komma till mål och att hålla budgeten. Det är inte enkelt om det inte finns vikarier när man ska ha sommarverksamhet utan att man får driva verksamheten på övertid. Det kostar pengar. Och det måste vi ta till oss. Och då kan vi inte säga så att när det är semesterperiod då slutar vi ta hand om brukarna och så får brukarna vänta tills vi kommer tillbaka till hösten. Det är helt orimligt. Det är bara att vi måste köra verksamheten. Så utifrån det så säger jag, vi politiker borde hjälpa. Det är mitt. Inget yrkande. Du har yrkat bifall. Ja, okej. Tack. Då. Gunnar Hallin har begärt ordet. Bodenalternativet. Varsågod Gunnar. Ordförande, presidium, ledamöter, alla andra. Jag får ju inte yrka på någonting, men jag får tycka lite grann. Och en liten inlaga. Vi hade en jättelång socialnämnd. Personligen jättejobbigt tycker jag. Många tycker att det är bara att diskutera ekonomi och nästan inget innehåll. Jag kanske hårdrar det hela. Vi hade av alla punkter på nämnden så hade vi diskussionsunderlag om nya riktlinjer i äldreomsorgen. Och för mig som fritidspolitiker, det är klart att ekonomin är ju en oerhört viktig fråga. Vi har inte mer pengar än vad vi har på något sätt. Och vi vet att socialnämnden och utbildningsnämnden, arbetsmarknaden, det är ju där nästan alla pengar är. Men en liten punkt i det här riktlinjen var angående utskrivning från sjukhus. Alltså vi vill ju att man ska kunna skrivas ut i princip direkt till hemmet. Men då var i diskussionsunderlaget så här att enligt socialtjänstens bedömning av skälig levnadsnivå för en brukare så kan man under en kortare period,
vad nu är en kortare period, om det är en dag, en månad, det vet inte jag. Man kan leva i ett rum, man kan inta måltider hemma i samma rum som där man sover, kan ha fristående toalett i sitt rum där man är, kan få hela och tvättning i sin säng utan att komma till någon slags dusch. Ja, det är de här frågorna för mig som politiker är de allra viktigaste i nämnden. Och att bara se ekonomi som politiker, skulle jag bara se det, ja då skulle det vara lätt att vara politiker. Att kunna vara med och styra, det och det ska tas bort. Men Anders pratar mycket om innehållet. Vi diskuterar, tycker jag, i den här församlingen oerhört lite om innehåll. Tack. Tack för det. Och då, ja, där hade då Beatrice begärt replik. Ja. Nej, men vi tar din replik nu. Mm. Sen är det Sara Ligissa. Tack så mycket Gunnar. Jag tänkte en gång till faktiskt alltså bekräfta det som jag redan sa efter enda person som sitter i den nämnden. Eftersom ni märker det oavsett om majoritet eller opposition, alla av oss har förstått vad det här gäller. Och det är precis de frågor som nu Gunnar pratar om, nämligen att diskutera när man nu kommer med till exempel en extern utredning på ett förslag att vi skulle få övergripande riktlinjer, kvalitetsriktlinjer för hela verksamheten. Stora kommuner har det, många små kommuner har inte det. Men för att ge en tydlig vägledning var man lägger en ambitionsnivå, hur hög är ribban? Och då är det så att vi sitter på vår nämnd och vi diskuterar sådana saker som Gunnar precis har nämnt. Det är det vi pratar om. Så den som tycker att vi ska vara billigare måste också hantera de frågorna vad det är att kosta att vara billigare. Så jag tror att åt nämndens vägnar från alla som sitter där, hoppas jag, tror jag, kan vi verkligen än en gång bekräfta att vi gör verkligen vårt bästa. Och jag blev väldigt personligt berörd på kommunstyrelsen. Jag trodde de tiderna var förbi där jag egentligen måste känna mig som personligt attackerad, ifrågasatt eller inte tagen på allvar med det jag säger när vi pratar om de där frågorna. Så jag önskar att vi kan gå vidare därifrån. Än en gång, tack så mycket särskilt på vår opposition till vår nämnd. Tack för det. Då Sara Ligissa har begärt ordet, Socialdemokraterna. Varsågod Sara. Tack för ordet ordförande, presidie, ledamöter, åhörare och media. Jag blir så glad att det finns så mycket klokskap här inne bland alla er fullmäktigeledamöter som faktiskt sätter människan främst, som ser individens behov och sätter det i centrum. Jag yrkar bifall till KS förslag. För varenda krona behövs och varje minus får faktiskt konsekvenser. Kvaliteten i vården och omsorgen riskerar att sänkas och neddragningar väntar. Nämnden kommer att få allt svårare att klara sitt uppdrag. Patientsäkerheten riskerar att försämras kraftigt. Arbetsmiljön riskerar också att försämras och personalförsörjningen kommer att sättas på prov kraftigt i de här tiderna. Vi har dessutom en regering som är tondöv, som inte lyssnar på kommunerna och regionerna i Sverige. Som inte är lyhörda inför inflationen och vad dess kostnader faktiskt innebär. På riktigt, i verkligheten. Och också de behov som Beatrice föredrog. Så många miljarder som man faktiskt inte stöttar kommunerna och täcker utan sömmar. Och ytterst så är det faktiskt de äldre och sjuka som drabbas av det här. Som har rätten att få ha en meningsfull vardag. Att kunna ha den begriplig och hanterbar. Återigen, bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket för det.
Och det har då Maria från Schranz begärt replik. Varsågod. Kommunfullledamöter, åhörare, radio, övriga lyssnare. Kommunfullmäktige överprövar ju sitt eget beslut. Kommunfullmäktige har ju antagit strategiska planen för 23-24 och nu ska vi ta och utöka ramen. Jag tror att varje parti i denna församling har ambitionen att tillgodose den bästa vården och omsorgen för de mest behövande. Vi har varit väldigt generösa. Vi har folk som bor på äldreboende eller människor som bor på äldreboenden som är under 65 år. Det fanns till och med någon 50-åring om jag inte misstog mig. Det är kanske en annan insats som måste tas och ges till vissa personer och till den här yngre då kanske. Och att de äldre får tillgång till äldreboende för det behöver de. Bifall. Avslag menar jag. Då ska vi se, då finner jag att vi har ingen fler. Jaha, ja du sitter så långt bak, jag ber så mycket om ursäkt. Varsågod. Ström. Erika Sjö. Varsågod Erika. Tack herr ordförande, det satt långt inne. Ja. Presidiet, ledamöter, åhörare, press, vilka det nu kan vara. Det är ju så här att mycket är ju redan sagt när man kommer sist hit upp. Och jag kan säga mycket, jag kan prata länge, men jag tänkte bespara er det. Det är ju så här, ett budgettillskott om 18,4 miljoner. Det löser ju såklart inte socialnämndens alla utmaningar. Och det är så att varken nämnden eller förvaltningen sitter på händerna, utan det jobbas med det här och det jobbas hårt. Det är ju så här att 18,4 miljoner kommer vara en bra hjälp på vägen i det här arbetet. Och jag yrkar därmed bifall till liggande förslag. Tack. Tack så mycket för det. Nu ska vi se ut över salen igen här. Ingen på talarlistan. Egon Pahl och Moderaterna har begärt ordet. Varsågod Egon. Ordförande, presidieledamöter och åhörare, jag tänker vara väldigt kort. Jag hade förmånen att börja i socialnämnden till jag tror 2000. Så var det då. Sen har det som vi alla vet skett en förändring, alltid genom successivt. Jag vill lyfta två saker som inte är nämnt, som behöver nämnas. Och det är ena, anhörigvårdarna. Jag har det tveksamma nöjet att veta precis hur det är. Och de behöver få stöd. Och läser man riktlinjerna för nya socialtjänstlagen så ges det stort utrymme till dem. Jag ville bara säga det eftersom inte det är sagt. Men det är två viktiga frågor. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då, nu tittar vi väldigt noga här. Men nu ser jag ingen fler på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Svar ja. Jag finner då att vi har två förslag till beslut. Dels bifallsyrkande som stöds då av Socialdemokraterna, Bodenalternativet, Vänsterns, Sverigedemokraterna och även Sjukvårdspartiet. Sen avslagsyrkande som då stöds av Moderaterna. Kan vi ställa de här två yrkanden mot varann? Ja. Bifalls kommunstyrelsens förslag? Ja. Bifalls avslagsyrkanden? Ja. Jag finner att vi har bifallit kommunstyrelsens förslag. Reservationer har vi med innan klubban föll. Då. Tobias Lundberg. Peter Kristoffersson Lomaker. Rigmor Åström. Johan Selin. Maria von Schantz. Ja. Egon Pahl. Göran Ahlman. Har vi noterat också att Robert Lund har lämnat och att Inger Eriksson är röstberättigad? Du har noterat det.
Ja, vad bra. Tack så mycket för det. Då är vi inne på punkten 11 i vår dagordning och det handlar om avgifter för regler för vård och omsorg i Bodens kommun 2024 avseende äldreboende. Och här är då kommunstyrelsens förslag att fullmäktige fastställer avgifter och regler för vård och omsorg i Bodens kommun 2024 avseende äldreboende. Varsågod. Kommunen får ta ut avgifter inom omsorgen för äldre och funktionsnedsatta enligt socialtjänstlagen, SOL. Senaste översynen av avgifter och regler för vård och omsorg i äldreboende genomfördes 2019. Höjningarna sker baserat på kostnadsökningar. I övrigt så höjs maxtaxan enligt regeringens beslut om prisbasbeloppet som i sin tur reglerar maxtaxan i socialtjänstlagen. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan när vi är redo att gå till beslut. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 12 på vår dagordning handlar också om avgifter och det är avgifter och regler för vård och omsorg i Bodens kommun 2024 avseende hjälp i hemmet. Varsågod. Kommunen får ta ut avgifter inom omsorgen om äldre och funktionsnedsatta enligt socialtjänstlagen. Senaste översynen av avgifter och regler för vård och omsorg i hemmet genomfördes 2019. Avgifterna höjs bortsett vad gäller sänkningen av avgifter för hemtjänsten 6-24 timmar, vilket beror på att en tredje avgiftsnivå införs. I nuläget är det maxtaxa direkt efter 6:e timmen per månad. Nu sker en återgång till en struktur på hemtjänstavgiften som motsvarar den som finns i våra grannkommuner. Förutom att instegsavgiften höjs, i övrigt så sker höjningarna baserat på kostnadsökningar och i övrigt så höjs maxtaxan enligt regeringens beslut om prisbasbeloppet som i sin tur reglerar maxtaxan i socialtjänstlagen. Tack så mycket för det. Ordet är fritt. Jag finner ingen på talarlistan. Är vi då redo att gå till beslut? Beslutar vi enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då är vi inne på punkten 13, kommunala val. Och här lämnar jag över till presidiets andre vice ordförande. Varsågod. Ja, då har vi Jolina Gustafsson, Socialdemokraterna med avsägelse av uppdrag som ledamot i kultur- och fritids- och ungdomsnämnden. Bifaller vi detta? Svar ja. Sen har vi val av Martin Sundqvist, Sverigedemokraterna, som ny ersättare i miljö- och byggnämnden för återstående del av mandatperioden. Bifalls detta yrkande? Svar ja. Sen har vi val av Ingemar Karlsson, Bodenalternativet, som ny ledamot i restproduktbearbetning i Boden AB Rebab för återstående del av mandatperioden. Tack för det. Ni har hört yrkandet. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Sen har vi Peter Hjellman, Socialdemokraterna, med avsägelse av uppdraget som ersättare i samhällsbyggnadsnämnden. Och val av Ulf Hansson, Socialdemokraterna, som ny ersättare i samhällsbyggnadsnämnden för återstående del av mandatperioden. Ni har hört förslaget. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Sen har vi motion. Ni behöver uppdatera dagordningen. Är du inne på punkten nya motioner nu? Ja. Okej. Då har vi några motioner. Då kan du läsa upp dem. Varsågod. Ja. Till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktiges beslut? Svar ja. En motion från Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, om avskaffande av interndebitering. Tack så mycket för det. Till kommunstyrelsen för beredning. Svar ja. En motion från Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, om redundans för el och värme. Ni har hört förslaget. Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Motion från Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, om presentation av vidtagna åtgärder för att återskapa åkermark. Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. En motion från Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, om kommunikation
av kommunens framtida utveckling till invånarna? Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Motion från Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, om byggandet av skyddsrum. Kan vi också skicka den till kommunstyrelsen för beredning? Svar ja. Det var det. Det var allt. Då har vi punkten 15, några nya interpellationer. Det har vi inte på listan. Så att vi börjar då närma oss slutet. Och jag vill då tacka er alla. Jag vill tänka lite grann. Jag tycker det var lite tråkigt idag när det gällde debatten. Så där tycker jag att ni kan skärpa till er lite grann. Nästa fullmäktige är den 22 april. Och då är ju tanken att vi börjar dagen med ett seminarium. Eller workshop under förmiddagen fram till lunch klockan 12.30. Och där kommer temat att vara trygg som förtroendevald, förebyggande arbete mot hot, hat och våld. Och det här seminariet det kommer att ledas av 2 tjänstepersoner från Sveriges kommuner och regioner. Så då vet ni vad ni har förmiddagen att ägna er åt. Så att det kommer att bli en lång dag. Så tack ska ni ha. I och med detta så är dagens sammanträde för avslutat.